Så. Jag missar det. Vad sa du? Vill du? Nej. Det vill men du nu är klart. Ja, nu är det klart. Okej, vi är alltså hemma i Ramlösa hos mig, Joakim Jarnenberg, och vi sitter här och käkar lite lunch tillsammans med Jonas Birgersson, also known as Bredbands-Jesus, för dagen utan friströja. Jag ligger i hallen. Det är varmt och skönt att hälsa på. Vi kan väl få en bild på det sen också. Och så har vi naturligtvis Patrik Fällström, Paff, även kallad Mr. Internet in Sweden. Typ. Du jobbar på Cisco, men berätta. Ja, jag jobbar på Cisco och håller mycket på med DNS och domänansaker och sånt. Och inte så mycket vad gäller politik och sånt där längre. Utan mer att försöka få DNS att funka. Mm. Mitt mål är att få internet att funka även om det är dåligt väder ute. Det går ju bra i Egypten just nu. Ja, nej, men det är typ sånt. Så att, det var ju lite att göra igår. Mm. Men det är också det som liksom knyter upp oss lite grann. Liksom. Folk måste hela tiden kunna kommunicera, då måste det funka. Mm. Så det ska funka liksom. Gudrunstormar, tsunamin, liksom. Kairo och Egypten. Mm. Det är liksom, det spelar ingen roll. Du sa precis och berättade lite grann här om Egypten ur ditt perspektiv, så här, internet ska funka perspektivet. Du har bloggat idag och lagt ut en liten film, jag ska visa den alldeles strax. Men kan det vara kort ur ditt perspektiv, vad är det som händer i Egypten? Uppenbarligen så är det, vill ju ledningen för landet vill ha kontroll över vad som händer och försöka begränsa möjligheten för folk att kommunicera. Dessutom natten innan fredag i helga i Egypten. Mm. Så att det verkar verkligen vara som så att det här är någonting som bara ska störa möjligheten för människor att kommunicera ut och påverka det egyptiska samhället och ekonomin så lite som möjligt. Så det är riktigt att människa kommunikationen inom landet, det är det som det känns som att de ska på. Ja, inom landet, och också gör det naturligtvis svårt för folk utanför landet att koordinera det som händer i landet. Det vill de heller inte ska hända. Och plus naturligtvis att folk utanför inte ska veta vad som händer. Mm. Så att när jag ser det som otroligt, liksom, det här är någon som har planerat, det här är ingen slump. Mm. De visste precis vad det var som skulle tas bort. Alltså. Så att det, ja. Men jag hörde någon som sa, Patrik, att man har egentligen inte den sortens kontroll över internetoperatörerna i Egypten, utan vad man har gjort är att man har i princip bett dem om att de ska stänga ner, och så har de då accepterat att göra det. Eller är det så att det finns en sån här lagstadgad master switch, liksom, att man bara stänger av? Nu kan ju inte lagstiftningen i Egypten, det är möjligt att... Men någonting finns det uppenbarligen som gör att operatörerna, de som opererar, de som har licens i Egypten, att de ändå lyder när de kommer och säger till att det ska stänga av. Men det är riktigt som du säger. För först och främst skulle jag säga att den här typen av avstängning har ju i praktiken inte hänt förut. Och den enda gången det egentligen har hänt är ju liksom i Burma. Ursäkta, Burma. Men då pratar vi om ett land där de har en monopolistisk teleoperatör som är ägd av staten. Det skiljer säkert ingenting mellan staten och teleoperatören. Så då går de bara in och gör någonting. Men i Egypten, då har vi kommersiella, konkurrerande operatörer som konkurrerar på en öppen marknad. Och så går ändå någon in, ursäkta, från regulatorn eller polisen eller vem det nu kan vara, militären, går in och säger åt dem att nu måste ni stoppa det här. Och uppenbarligen så var det tillräckligt starkt hot. För att det skulle hända igen. Precis. För det man ska komma ihåg då också, det är att då tycker man då, varför kämpar inte de här operatörerna emot? De kunde ju vägrat. Men då är det ju liksom, då är man ju som kommersiell operatör lite grann i kläm här. För det kan ju vara som så att om man inte lyder, då kan det hända att de kapar hela sladden istället. Mm. Det vill säga, om man lyder order, då kan det ju vara som så att det fortfarande finns en rännil av kommunikation som ändå hjälper liksom oppositionen i det här fallet. Som till exempel nu att operatörerna lydde vad gäller internetblockeringen. Det är kanske det som gör att faktiskt fast telefoni funkar. Mm. Så att det faktiskt går att använda modem och fax. Annars hade det varit stängt också. Det är möjligt. Mm. Men då hade de kanske åkt dit med en stor jävla avbitare och klippt av fiber som går ut från, liksom slinner ut i Medelhavet. Mm. Jag har ingen aning. Eller stängt strömmen till de här kontorerna.
men nu bad de att stänga av det här. För det är ändå som så att ett kommersiellt bolag följer, är ju tvungen att följa lagarna i det landet man opererar. Men sen blir det lagarna en sista sak som... Nu tar jag all tid här. Nej, men vi har ingen tidsbegränsning. Det är inte som i radio i morse att vi liksom har körschemat. Det hade saknats 7 minuter bara. Så ja, beroende på att någon glömde sidbrytningen. Nej, precis. Men vi körde trött. Nej, men alltså... Alla tittar på klockan lite oroligt. Nej, men en sak som är viktig att komma ihåg det är att även om de kommersiella krafter ska följa en lagstiftning i det land där man opererar, så måste vi ändå skilja mellan när lagstiftningen kommer till under vad vi tycker är goda demokratiska processer och när lagstiftningen och reglerna kommer till under icke-demokratiska former. Mm. Det vill säga de lagar och regler som vi kommer överens om i Sverige, där har vi ändå liksom, oavsett om man tycker det är rätt eller fel, så har vi en demokratisk process som vi tror på. Till skillnad från kanske vad vi tror om den så kallade demokratiska processen som används i Egypten. Mm. Ja. Så att där finns det också ett olydnad, alltså det är en skillnad mellan olydnad och olydnad. Mm. Och på så vis kanske man skulle tycka att även kommersiella krafter skulle ha liksom, av etiska och moraliska skäl skulle försökt att inte lyda. Mm. På samma sätt som en del tycker att det var etiskt fel av vissa bolag att sälja utrustning till Vitryssland. Mm. Som kunde användas till annat än vad det var tänkt. Mm. Jag menar, så, man måste ju tänka lite där också. Jag tycker det är jätteintressant, för att det är frågan också, vad kan man egentligen ställa för krav på bolag på att man ska agera etiskt på det här sättet? För det har ju varit så att det blir ju olika entiteter som krockar här. Man har en regering som, även om det inte är demokratisk, men enligt alla sådana statsvetenskapliga principer så är det ju regeringen, för de har haft kontroll över sitt territorium och allt sånt där. Men att de då ställer krav mot de kommersiella företagen, det är samma diskussion som man hade med Google i Kina och Yahoo i Kina och sånt där. Men det är där det blir lite konstigt, för det är ju inte egentligen, tycker jag i alla fall, företagen som ska ta den stora fighten, utan då måste man ju då, om man har det klagomålet, då måste det komma från till exempel amerikanska eller svenska regeringen som ska framföra det på liksom sin plannivå. Ja. Så jag tycker, men det är jätteviktigt att du säger också den här, i den praktiska biten med att man vill göra gott som människa liksom, då är det här med att om man hade inte gått med på det här, så håller jag helt med dig, då hade man troligen kunnat plocka ner hela kommunikationen då genom att kapa fysiska accesser, stänga av folk från elnät och liknande. Ja, eller tagit anställda, och om det har varit gott kanske bara skicka dem i finkan. Ja. Kanske ännu värre, och det vill man inte heller riskera. Ja, då skulle man ju som teleoperator aldrig få någon anställd i ett sånt land. Mm. Om man riskerar, man tar ju för givet att företaget ändå skyddar en som individ. Mm. Ja, men du pratar ändå om en slags spänning här mellan företagen och de valda regeringarna, vem ska göra vad och så vidare. Men även om man tittar inom regimen så kan det ju finnas spänning här. Men det ser vi väl till och med i Sverige att näringsdepartementet och justitiedepartementet är inte så jävla överens i internetfrågor. Jag tycker det är jättekul att vi kan ha de två parallellerna här. Vi har den egyptiska arena och vi har den svenska arena. Men Egypten är ju också en uppdelning. Där du har liksom en som IT-minister då, Tarak Kamal. Han är liksom, var ju i Stanford och studerade och varit en av de största förespråkarna för Internet Society redan på 90-talet. Mm. Det var liksom innan svenska regeringen upptäckte vad ISOC var. Då hade han ju ISOC-möten i Egypten. Mm. Och sen var det då den andra delen av egyptiska regeringen som uppenbarligen nu har tyckt att liksom den där delen av regeringen som tyckte att det skulle vara öppen kommunikation, de behöver nog inte prata om just nu. Mm. Så det är ju en annan sak man undrar, liksom de vännerna man har, inklusive han som minister, liksom, hur är han det nu? Mm. Men varför flika in en sån jättelokal företeelse också? Det var ju det här att en av de anledningarna varför jag upptäckte att Egyptens internettrafik hade blivit begränsad, det var liksom att internationella handbollssajten gick ner för att de hade servrarna i Egypten. Liksom. Och det var ju ingen som kunde ha tänkt sig att det var, men det berodde ju precis på att det har funnits en väldigt pragmatisk och liksom offensiv och duktig och skicklig enhet inom regeringen som har velat stimulera sådana här saker. Egypten var ju först ihop med Ryssland att skaffa internationella domäner. Mm. Egypten var förra året hösten 2009 var värd för Internet Governance Forum och har varit en av de starkaste förespråkarna för det som kallas multi-stakeholder participation i den internationella debatten. Och där har Egypten verkligen hållit flaggan. Mm. Jag tror att men då den här andra delen av regeringen. Liksom. Först titta nu. Ska du förklara vad det innebär, multi-stakeholder? Just det, multi-stakeholder. Det är inte så självklart för mig heller. För att vara nörd-tv här så kanske det funkar, men kör för att... Nej, men just det här är egentligen inte ett och nollor då, så det är kanske inte så mycket nörd. Det är policy-nörd-språk. Så här är det. Traditionellt är det som så att regeringar har ju sin process för att fatta beslut. Privata företag har sin process för att fatta beslut. Vi privatpersoner har vår process för att fatta beslut vad vi ska köpa.
Men nu för tiden sitter ju allt ihop och man vet ju inte längre vem som är producent och leverantör. Vi vet inte vad som är etiska regler som samhället liksom utarbetar och vad som är lagstiftning. Vad är skillnaden egentligen? Vi följer regler som för att minska friktioner i samhället. Och då måste vi minska överraskningarna vid, när, oavsett vem det är som tar beslut, så måste vi se till att övriga delar av samhället blir så lite överraskat som möjligt. Och då är det mycket, mycket bättre om man pratar med varandra om vad man har för egna problem tidigare i sin beslutsprocess än så sent som det är nu. Och det kallar man för multi-stakeholder participation, när alla så kallade då stakeholder groups träffas och pratas om ett gemensamt problem. Alla som har intresse av problemet. Alla som har intresse för att... Om jag vet om du är regering och jag är kommersiell leverantör och du är kund, civil society, eller tvärtom, eller fasiken där du är. Jag är regering då, bestämmer diktator då. Så är det ju mycket bättre om jag vet era problem och ni vet mina problem. För om jag sen inför en viss lagstiftning till exempel, eller ni hittar på någon viss produkt som försöker kringgå någon lagstiftning, då vet vi om det i förväg. Och då finns det kanske en större chans att jag gör en lagstiftning och en reglering som passar med dina affärsmodeller, som i sin tur skapar de produkterna som du önskar som kund. Så att man försöker få mer och mer. Men det där är ju superintressant, för att internet har ju ofta handlat om att man har pratat om en slags teknisk sårbarhet, liksom, så eller osårbarhet snarare. Men det finns ju en juridisk sårbarhet här och en praktisk sårbarhet som vi för första gången kanske på riktigt ser belysas nu i Egypten, eller? Jo, men vi har ett annat problem också, och det är att vi har en himla, liksom, hur jävla mycket gammal lagstiftning som helst som fortfarande finns, och det är ju lätt att säga att man ska ignorera den vad gäller till exempel vad är telefoni, liksom. Men vänta med det. Det här är en så kallad radioövergång. Jag är inte färdig med det. Nej. Men det, som ett exempel, att vi har en gammal lagstiftning som ska modernisera, och då är frågan, vad ska vi modernisera den till? Ska vi bara stryka den? Ska vi ignorera den? Och i den diskussionen räcker det inte med att bara regeringar sitter själva och hittar på hur världen ser ut. Utan där måste vi ju liksom alla vara med. Jag får bara flika in det på multi-stakeholder, för jag tycker det är så intressant, för det är en bra bas när man pratar om allt det här framöver sen. Och det man brukar göra är att man har liksom traditionellt haft bara regeringar, så har man då börjat få med näringsliv. Och sen så har man nu, tycker jag, liksom skärpt till sig lite på sista tiden när man börjar prata om det ordentligt om liksom just non-government organizations, som i Sverige har stor tradition om ideella föreningar. Men sen också den fjärde gruppen som man nu har faktiskt identifierat, speciellt i vår uppkopplade ålder, och det passar väldigt bra när vi sitter här. Det är det här med eldsjälar, så att säga. Alltså att vi här som är individer, men vi kan faktiskt göra väldigt mycket spännande saker med ganska små resurser, som det här är ett exempel på. Och jag tror att alla de där fyra parterna måste man få in när man pratar om besluten. För att en rolig grej är att se hur internet är uppbyggt på ett sätt med teknik och sånt där. Men sen är det också en hel del, om vi går bort från policies, så är det också en hel del kultur som har byggts upp. Att nu sitter en massa svenska ideella och en massa svenska små tjänster och sånt där runt om i världen och försöker då komma runt de här blockeringarna som regeringen och stora operatörerna inför. Så att då är det regeringen och näringsliv, de har hittat någon sorts understanding och genomför detta. Så finns det en massa ideella organisationer och eldsjälar som inte alls skulle gå med på detta och kämpa med näbbar och klor för att då öka den här lilla rännigen av information och sprida det där ytterligare. Med comics och det finns alla de här tjänsterna liksom, för VPN och sånt där. Och att där har ju Sverige en väldigt stark tradition, och det är väldigt ofta att det är svenskar som inblandar det och sätter upp såna här ideella saker som då verkar emot den här, ska man säga. För det är det här med företag och regeringar. Företagen är ju alltid svaga, för de har ju sin vinsträkning och de har liksom en lag att följa och sådär. Det är riktigt, men sen har det ju länder som Sverige och andra som har erkänt att vi lever i en marknadsekonomi. Och då är det ju meningen, då säger man ju från svenskt håll att regleringen ska vi ha för att underlätta marknadsekonomin. Okay, så att reglerna ska hjälpa marknaden, och vi ska ju bara skapa regler i de fall som reglerna behövs för att till exempel få till konkurrens. Men då gäller det liksom att hitta på reglerna så att de är sådana att de faktiskt underlättar innovation, inte att de hindrar innovation. Men naturligtvis så finns det starka lobbyingkrafter som inte vill använda den regleringen ska finnas för att försvara deras affärsmodeller. För det finns ju ingen, oavsett om man är privatperson eller företag eller land, så finns det ju ingen som är så konservativ som någon som är ansvarig för en affärsmodell. Han vill ju liksom, yes, nu har jag börjat tjäna pengar, kan vi stoppa utvecklingen nu? Liksom. Och då frågar man sig, kan man säga att en affärsmodell, om man skojar lite med regeringen, en affärsmodell är ju då att man har en diktatur och att man inte vill ha ett val där folk kan byta bort den. Det är också en affärsmodell som folk är ganska förtjusta i. De har ju rätt poppis en gång i tiden. Men Jonas är ju inne på något intressant här, det här alltså nästan självläkande förmågan hos internet. Så när man försökte spela Wikileaks till exempel, så tog det bara något dygn och så hade vi 400 speglar av det här. Och nu liksom när Al Jazeera sänder ifrån Egypten och det genast uppstår en massa speglar för att deras egna servrar pallar inte trycket och så vidare.
Men är det här någonting som, min känsla är att det här är någonting som verkar för det som vi med någon slags gemensam internetuppfattning uppfattar som det goda. Absolut, men det är därför, så många pratar om att vi behöver den öppenheten. Yeah. Det måste fortfarande vara en öppen spelplan där alla de här tjänsterna kan komma till. Där WikiLeaks server kan flyttas omkring, där alla kan registrera vilket domännamn du vill. Så att, det vill säga, det är precis det jag menar, att där behöver vi inte reglering eftersom det fortfarande är öppet. Men samtidigt så skulle det kunna komma liksom affärsmodeller eller vad som helst som försöker skapa inlåsta tjänster där börjar komma begränsningar. Och det är där som det är så skönt att höra liksom att utrikesministern och, liksom och Anna-Karin Hatt som IT-minister faktiskt säger att ett öppet internet är viktigt för innovation. Men tekniken vinner väl ändå alltid över politiken? Så att vad ska man säga, det här goda internet-communityt skulle väl uppfatta den sortens reglering som en slags cancersvulst ändå och bekämpa den som vita blodkroppar gör. Visst, men du kan ju få en monopolist vad gäller liksom internetaccess som liksom om din internetoperatör börjar låsa och spärra saker. Där finns det ett läge när det kan hända att regleringen behövs för att se till att du faktiskt får öppen internetaccess. Men det kan inte vara så lätt för dig att välja någon annan. Ser vi det som ett möjligt alternativ? Men det händer redan. Det händer ju redan. Alltså redan i Sverige, så net neutrality som man kallar det här, liksom, att man ska få spärra bort. Alltså, i USA finns en jättestark rörelse att man försöker i den västerländska demokrati göra om internet till ett kabel-tv-nät där man ska ta betalt för extra tjänster. Vill man se den här utmärkta bloggen som du har med liksom fantastiska videoinslag och fantastisk mat, då kommer man kanske att behöva betala extra till sin internetleverantör och utan att du får någonting för naturligtvis. Man vill göra ett kabel-tv-nät där man sitter på en låst kundgrupp och bestämmer vem som får komma in. Det är gated community och allt det där. Men det där är ju, tycker vi i Sverige, det är helt världsfrånvänt. Det kommer vi aldrig kunna få. Bara förra veckan så Telenor i Norge ute och sa att så här måste det bli. Och vi har liksom positiva exempel. Man tänker inte på det, men i Sverige så har vi redan sådana här exempel. När Telia kör Spotify utan att det påverkar din kvota på mobilt, då är ju det en särbehandling. Sen är det en positiv särbehandling. Och det andra de tänker på, det är liksom en negativ särbehandling. Ja, men det är ändå särbehandling. Det är särbehandling, men den särbehandlingen skulle kunna vara okej. Om också andra än Spotify har möjlighet att få samma typ av liksom, avtal. Som jag ser det i varje fall. För då gör vi väl ändå möjligheten för kunderna eller konsumenterna eller publiken eller vad man ska kalla dem att gravitera till det alternativet som de ändå tycker är bättre. Precis, men, ja, visst. Men det måste ju fortfarande vara öppet där. Mm. Och därför är det som jag pratar mycket om, det är ju att det farliga är inte att kunden låses fast i till exempel i någonting, utan det farliga om kunden till exempel när de har köpt en internetaccess, att internetoperatören låser ute konkurrerande leverantörer. Det är att förhindra att folk kan välja vilken operatör. Det vill säga, om vi tar det här Spotify-Telia-exemplet. Det farliga är inte så mycket att Telia bundlar med Spotify. Det är bekvämt för kunden att köpa ett paket. Det farliga är om Telia förhindrar möjlighet för kunden att välja något annat än Spotify. Mm. Och det, för mig är det en otroligt stor skillnad mellan de två. Och det finns en annan grej, det kommer väldigt mycket tillbaka till det här med mediereglering och sånt där. Och det har man sett stora konflikter traditionellt sett i USA till exempel. När kabel-tv-nätet en gång i Telia etablerades så var det väldigt mycket bråk om det här. Och där fick man ju gå in med regulering. Det var helt enkelt så att de som satt på innehåll som var populärt, de vägrade helt enkelt att släppa till innehållet. Och då gjorde man en deal med Telia. Och i den dealen så ingick det att man skulle bättre villkor att inga andra operatörer fick använda det innehållet på den marknaden. Mm. Och det gick ju så långt att då fick man gå in med regulering och säga, har man den här tillgången så måste man sälja på en viss princip. Precis, det tillåts inte att den som äger innehållet bara säljer till en leverantör i fallet Telia, utan det måste vara lika där. Och det har ju också att göra med hur pass effektiv konkurrensen är. Som i fallet i USA, då är det som så att ett faktum är att det finns väldigt, väldigt få operatörer, eller till viss del kanske som har på mobiltelefonmarknaden i Sverige. Det är så få spelare så att det är så pass enkelt att alla de väljer samma. Det är så bekvämt för dem. Det är jobbigt att konkurrera. Och i det fallet kan det hända att reglering behövs. Så man försöker ge liksom lite exempel. Att det är ett ställe där till exempel som diskussionen om IP-telefoni är någonting som finns, om vi är ett bredband eller inte. Du försökte det göra dem på ett tre gånger. Ja, just det. Men det är så underbara exempel. För det är ett typiskt tillfälle när vi kanske behöver reglering. För marknadskrafterna kommer inte att klara av det. Och det är väldigt svårt för dig att gå runt det. Mm. Men det finns en förmåga här, när det ser vi i lilla chatten här redan också, att man omedelbart fokuserar på telekombolagen eller operatörerna liksom så på att de ska inte läcka poliser och de ska hålla sig i kragen och sådär. Men är de inte en positiv kraft också? Alltså, finns det inte operatörer som är en positiv kraft? Finns det inte, precis som inom regeringen, att det finns olika sidor så är det likadant som operatörer? Jag skulle säga att det är en jätteviktig grej. Alltså, det är operatörer, man måste skilja på det. Nu är jag så här tråkig statsvetenskapsnörd också. Men det är liksom, alltså, det är... Det är därför du är här. Exakt, tack.
tillräckligt tråkig för att få en gratis öl. Men nej, men hela poängen är att man kan inte ställa de kraven på kommersiella företag, tycker jag. De företag kan försöka, och därför är det så här med Google då, do no evil och allt det här, och de är liksom jättestarkt och man vill det här och lite natten. Men det går inte att ställa regeringskrav på företag. För att de har helt andra mekanismer, och regeringen har fortfarande väldigt stora möjligheter att klämma åt företag. Och när man tittar på telebolag som måste ha en tillgång till en infrastruktur i ett land, då är det väldigt svårt. Sen försöker man då göra sådana här, liksom, vi har sådana här tjänster som Relax och Predator. Man försöker göra olika typer av tjänster och sånt där med VPN och grejer som gör det lättare för folk. Men när det blir hård konflikt mellan regering och företag, då vinner regeringen. Det är inget konstigt. Så det är andra regeringar. För det är också, så men är det självklart så att regeringar vinner i konflikter mellan företag och regeringar? Alltså man kan säga så här, i det korta perspektivet så är det självklart. Okay. För man kan alltid stänga av, man kan alltid slänga ut. Sen är det så att det landet, det drabbas ju naturligtvis av en mindre tillväxt. Man har inte samma möjligheter för företag, man har inte samma möjligheter för utbildning och innovation och sånt där. Och till slut kan det handla att koka över. Ja. Men på kort sikt så har du ingenting att sätta emot som företag. Liksom. Du kan ju göra vad som helst, du kan ju beslagta deras egendomar, så du kan låsa in deras personal. Du kan liksom... Där vinner de här bolagen alltid. Sen, de ju drar sig för de här regeringarna. För att det moderna så här, när diktatorn 2.0 som man pratar om ibland... 2.0. 2.0. Dagen ny hade samma problem, ja. I just det här med i statsvetenskapssammanhang då, det är att den moderna diktaturen vill ju ha ett välfungerande, innovativt näringsliv och ha just den här paradoxen i Egypten. Man tillåter en liksom grej så här, så länge ni inte utmanar vår affärsmodell, vi är diktator, så ger vi er bra villkor och allt det där. Det är faktiskt fascinerande som vi med kör Relax då, att VPN funkar ju nästan alla diktaturer i världen. För att de internationella företagen kräver VPN. Mm. Och då tillåter man det. Och så länge dissidenterna inte gör revolution, så får de gärna få VPN med liksom fri access. Så länge de är tillräckligt få, så att säga. Men man ska inte låta regeringarna gömma sig heller bakom. Så jag tyckte att amerikanska regeringen svek ju Google och Yahoo rätt så duktigt när man hade den här debatten om Kina. Mm. För det är ju inte deras jobb att ställa krav på Kina om det ena eller andra, utan det är faktiskt deras regerings jobb. Men börjar inte företagen ändå ens? Jag menar, du driver ju själv, även om du nu är företagare, så känns det ju som att det finns en väldig vision bakom det du gör, och det finns ett patos. Mm. Är inte det rätt vanligt hos företag idag? Alltså, i stort sett alla de framgångsrika företagen idag känns ju inte som om de drivs av en isolerad affärsidé som handlar om att tjäna pengar, utan att det finns en större bärande vision bakom. Men då tror vi tillbaka på det här, vi tittar på de här fyra boxarna. Mm. Alltså regeringar, företag, och sen har vi då non-government organisations, ideella föreningar och sådär. Plus då eldsjälar, va? Alltså det är eldsjälarna som är så viktiga för att företagen kommer fram. Men det är mer egentligen eldsjälarna. Och eldsjälarna sitter ofta inte som landschefer och har liksom de här olika ansvaren. Och sen så teleoperatörer är väldigt speciella eftersom man kräver den fysiska liksom tillgången till infrastruktur. Och hela televärlden bygger på samarbete. Om man inte samarbetar och byter samtal med varandra, då funkar det inte. Mm. Och sen är det också så att även ett företag kan ju ha en långsiktig och en kortsiktigt mål. Där för att överleva långsiktigt så kanske en del företag tror det, liksom i de här länderna. Jag måste se till att vår affärsmodell överlever även om landets affärsmodell inte överlever. Mm. Och då kanske man måste agera på lite annorlunda sätt och kan inte bara följa, för då kanske det blir för kortsiktigt. Mm. Men det är ju också den här vanliga när du har ett företag. Är det som så att du vill driva utvecklingen av din affärsmodell och leda den, eller vill du spara pengar och bara vara en follower och istället vara beredd på att röra dig snabbt? Det är också liksom ett val som många företag slåss med. Liksom. Vad är bäst här egentligen? Vad är mest prisvärt? En tanke till om det här med regeringar och internet. Igen, om vi bara backar tillbaka till den svenska regeringen, om vi tar på oss att göra den kopplingen en gång till. Spänningen som finns i den svenska regeringen idag mellan näring och finans å ena sidan och justitiedepartementet å andra sidan. Ja, näring och UD tycker jag jobbar med. Näring och UD kanske då. Jag skulle inte kalla det spänning, men det är... Det kan jag göra eftersom jag inte är riktigt kopplad. Nej, men alltså vi måste... För att... Man skulle kunna jobba mer ihop. I mitt perspektiv så känns det lite grann som att om vi tar den här filmen vi tittade på innan när man stängde ner i Egypten så här. Om man kör den på någon slags långsam så här slow motion variant så känns det som att det är lite grann det hållet som delar av den svenska regeringen vill dra vårt internet åt. Liksom så man vill stänga ner och stänga till. Medan andra vill gasa och öka. Mm. Alltså står vi inför ett jävligt långsamt Egypten i Sverige liksom? Bara flytta in en grej och sen ska man tänka på att Patrik sitter här. Det behöver inte säga något, Patrik. Men det är två saker. Det ena är att det finns ju en likadan
en film av en liknande sekvens som var i Sverige. Och det var ju när Pirate Bay fick läggas om, så att säga. Det finns ju en likadan när man ser jättemycket raut som försvinner och sånt där. Och det var ju precis som ett politiskt beslut. Så att det är ju väldigt, väldigt bra ställd fråga. Så att den här bloggen, jag har inte sett någon som har ställt så här relevanta frågor om de här olika sakerna. Men idén att vi nu kan se hur vår västerländska, liksom, som vi då tycker, väldigt stabila, bra demokrati liksom, sitter och gör egentligen avvägningar som påminner om precis det som händer i Egypten. Det var bara, de tog hela landet, men här var det enstaka tjänster. Och vi kan visa två nästan identiska filmer över hur man då av olika anledningar tar beslut som ska då begränsa och stänga av, så att säga. Men det är precis där som den här multi-stakeholder liksom, debatten är så pass viktig, att man diskuterar med varandra. Och naturligtvis att alla delar av en regering jobbar ihop när man ska ta fram en sån här process. För att jag tror nog att de allra flesta är överens om att det är möjligt att det faktiskt finns behov av rättsvårdande myndigheter att i vissa fall göra den här, ta den här, någon måste någon gång ta ett sånt här typ av beslut. Om man tror att det kan hända fler än noll gånger, lite matematiskt. Vad man då är ute efter, det är inte att säga att man inte kan stänga av, utan vad man då måste se till, det är att okej, vad är det för process som ska användas av den som tar det här beslutet? Hur ser algoritmen ut när man lägger den ena vågskålen, det vad man nu skulle kalla det rättsvårdande liksom önskemålen, om vi nu har utvecklat reglerna i en demokrati som i Sverige, till skillnad från när vi bara försvarar diktatorns affärsmodell. Men om vi säger liksom den här liksom mot integritetsskydd, att faktiskt kunna kommunicera, human rights issues och alla FNs mänskliga rättigheter och andra. Hur ska man göra den balansen? Ja. Dessutom så all den innovation och all den ekonomiska tillväxt som vi kan liksom riskera att dämpa allt det där. Men här kan jag säga att den stora grejen är egentligen inte att vi i Sverige är oense. Även om jag är den första att säga att det finns absolut en spänning mellan justitiedepartementet och näringsdepartementet när det gäller att man ser världen från olika håll. Men det beror inte på egentligen en svensk konflikt i grundsyn. Det är inte i Sverige samhället har dragit åt två håll, utan det beror på, och det här är min privata åsikt då, det beror på att justitiedepartementet har importerat en massa dåliga amerikanska memer, om vi ska liksom vara liksom i det historiska. Och det beror helt enkelt då på att de har fått en massa påtryckningar på grund av sådana här multi-stakeholder-avtal. När de pratar multi-stakeholder, då pratar de om många länder. Där amerikansk lagstiftning ska gälla i ungefär 150 länder som de har identifierat runt om i världen, och de har checklistor och allting. Och det här är inget konstigt, och det här kan man titta på många ställen. Men när det kommer, så har vi i Sverige, och av någon anledning har justitiedepartementet gjort sig till champions för detta, då har vi i Sverige inte haft bra mekanik, för vi är inte vana vid den sorts aggressiva lobbyism som plötsligt kommer in från det amerikanska samhället. För att ta en ännu större diskussion, den amerikanska definitionen av demokrati och den svenska definitionen av demokrati, de är i princip motsatser i hur man definierar demokrati. Och den här otroliga lobbymakten man har i USA, där man har liksom Lawrence Lessig ut och gör alla de här sakerna med liksom Change Congress First och Sunlight Foundation. Precis, hur man köper för mycket, liksom att företag kan köpa lagstiftning istället för att vara innovativa, så lägger man pengar på att köpa lagstiftning för att skydda sin affärsmodell. Och sen gör man då regeringen till polis för att skydda enstaka affärsmodeller. Och det tycker jag att vi har fått in i Sverige. Och det, men Sverige då, med folklig demokrati, folkrörelser och allt det där liksom, och en jättestor mängd människor som är högst i världen på att vara engagerade i ideella föreningar och sånt där, det blir en jättekrock. Och sen tror jag att det kan då spridas i olika departement och sånt där. Men det viktigaste är inte, det är att komma tillbaka till grunderna. Vad ska vara reglerat på vilken nivå och av vem? För att jag är ingen pacifist. Så att det här med att man ibland måste kunna hålla koll på folk som till exempel säger de vill hota och spränga kärnkraftverk. Det är ingen i Sverige som har problem. Och jag retar mig på det. Jag tycker att i Sverige hade vi den bäst avvägda policyn. Man hade en bra underrättelsetjänst. De hade bra koll på väldigt få personer som man upplevde som farliga. Och det var inget problem. Alla operatörer, alla inblandade såg det och hade liksom samma ideologiska bakgrund. Och kunde därför stötta det på olika sätt. Men sen har man problematiserat det. Genom att man då ska skydda, som jag tycker, ett antal amerikanska affärsmodeller via svenska justitiedepartementet. Och då får vi in på att det är fildelning och sådär. Paradoxen är att vad det har gjort är att vi får massor med höga kostnader och vi får ett mycket sämre skydd för de viktiga aspekterna av rättsprocessen. Så de farliga människorna i Sverige lever nu mycket säkrare efter en massa mer övervakning. Det finns massor man kan prata om det, men jag måste... det är så korkat. Ja, det är så korkat. Men innan Patrik som faktiskt är en del av den lagstiftningen får bemöta det, så måste jag utnyttja... ja, men det får du ta på dig. Ja, men det är klart. Du får ha den handen liksom. Så du har regeringshatten. Jag gör det, jag tar det. Nej, men alltså jag måste utnyttja det faktum att du är historiker och samhällsvetare. Alltså nationer har ju alltid varit utsatta för tryck utifrån. Det har aldrig varit så att man har fått bestämma i fred.
Men är den här frågan extra komplicerad för att ett, innovationen går så mycket fortare än vad den har någonsin gjort, vilket vi väl kan vara överens om. Mm. Men också att tekniken kanske spelar en större roll. Alltså det är svårt att förstå hela magnituden av de besluten man förväntas fatta. Och det är, som man som föreläsare säger, en jättebra fråga. För det finns nämligen en grej här som ingen har belyst och som inte, det är inte skrivet, för jag har inte orkat skriva någonting. Men det här är en jätteintressant fråga. Det är just nämligen så här, det finns ju det här med krafter och motkrafter, som är en klassisk grej från konfliktvetenskap, konfliktforskning. Militära storheter utomlands, Sverige, freds- och konfliktforskning. Det är just att krafter, krafter och motkrafter. Och det är det så att precis det du säger, det vet alla om. Att teknisk innovation är jättesnabb, informationsspridning tack vare internet är jättesnabb, vi var här med 2 miljarder människor uppkopplade och allting. Det är en enorm kraft åt det hållet. Det folk inte kopplar ihop, det är att precis lika mycket som man trycker åt det hållet kommer det att skapa en motkraft, och det är det vi ser nu, för det har gått under radarn lite, som trycker åt andra hållet. Varför är den amerikanska demokratin i en sån fara att Lawrence Lessig och liknande aktörer är ute och gör sådana här fantastiska saker? Varför är det så att man har rekordmycket lobbying, rekordmycket pengar, rekordmycket människor som jobbar med lobbying? Det är den här motkraften. För det finns så många som sitter med sin gamla affärsmodell som då har gett upp, och det är det här som är det tragiska. De har gett upp på att försvara sin affärsmodell genom kontinuerlig innovation och satsa på nya saker, och istället har försökt köpa sig skydd. Mm. Så att när amerikanska regeringen borde hålla efter, om man ska säga så, mänskliga rättigheter runt om i världen, så har man istället hållit på att hålla efter 4 stora amerikanska filmbolags rättigheter. Det är jätteparadoxalt, men det hänger ihop med den här, den stora innovationen och den stora motkraften. Sen den motkraften, det kan man prata om historia, för idéhistoriskt är det så att ingen sån här teknik har någonsin först. Det finns en enda sån teknik som man kan säga sån här media technology som har kommit fram, som inte har fått ett genombrott, och det är lättare lufttransport. Då säger man att det var Hindenburg, men det var inte Hindenburg, utan det var ju att tyngden lufttransport utvecklades mycket snabbare, så att säga. Men det är det enda exemplet, att där är det så, långsiktigt så vinner tekniken. Men om vårt land eller vår region kan ha en bra policy så att vi ligger före, det gör jättestor skillnad, speciellt för oss som ett väldigt litet land. Vi måste nästan ligga före, för vi är för små. När det väl har satt sig liksom, då är det svårt för oss att slå oss in. När det väl finns ett iTunes, då är det svårt att vi tillsammans här drar igång en musiktjänst liksom, va? Men innan, då kan man liksom påverka en hel del. Jag vet utfallet av lättare en lufttransport versus tyngre en lufttransport istället. Men vad var kopplingen till det som händer just nu? Jo, kopplingen är just det här med att det finns en jättestor positiv kraft. Mm. Det skapar... Och den skulle vara lättare än luft? Nej. Nej. Det är en annan parallell. Vi tar dimensionen här. Det blir en dimension så, en dimension så. Men den första dimensionen är att en mycket, mycket, mycket stor kraft på positivt, innovation, internet och det här och öppna standard. Men jag har bara sett håret 1000 gånger liksom på det här med att man har olika protokoll och olika standard. Så nu så, när man gick runt och sa att allting skulle bli IP liksom, på 3 år före mig. Men det var liksom, man blev utskrattad och nästan utkastad ur möten liksom bara. Vi ska ha ett seriöst, riktigt protokoll liksom. Och nu så är det ingen som skrattar längre, för nu är det liksom 2 miljarder människor och allt det där. Så det finns massa brister, man ska göra det bättre så. Men den andra motkraften då, lobbykraften för att försöka bromsa det här och stoppa det här, det är så förslösade pengar. Vad jag vill komma med den parallellen med tyngre och lättare luft, det är att hela den här lobbykraften, den är väldigt destruktiv och den kan aldrig vinna. Den kan bara försöka försena införandet av de här sakerna. Okej, fördröjningstid. Exakt. Och det som vi då tar som risk, om de får inflytande i vårt land, över vår policy eller vår region, det är ju att de kan sakta ner oss. För här kommer den här fantastiska grejen, som jag inte vill kommentera. Det är nämligen det här, man, det är uppenbart för mig då och många andra, att man på justitiedepartementet har olika anledningar valt att stödja en del av de här dåliga amerikanska memerna kring att man ska försöka stoppa upp vissa sådana innovationsgrejer. Men det intressanta grejen är, okej, om det nu är trading, liksom. Det är handelsavtal det här bygger på. Vad har vi fått tillbaks? Att vi i Sverige, med svenska regeringen, ska skydda amerikanska storföretag för att skydda deras vinster. Det är väl jättespännande. Men justitiedepartementet skulle kunna bara berätta i den här, liksom, vad man får och vad man ger. Ge och ta. Vad är det vi har fått tillbaks? Men det är väl inte så justitiedepartementet ser på det, va? Man ser väl inte att man har gett utan att få tillbaka. Vad är din take på det, det Jonas säger? Jag ska bara fråga, vill ni ha lite kaffe eller te? Eller ja, någonting? Jag kan med kaffe. Te. Ja. Vill du ha normalt Earl Grey te? Ja, okej, okay. Ja. Då kan du berätta för Jonas längst, för jag lyssnar i kapp sen. Ja. Vad är det han har missuppfattat?
Ja, nej, men han är, Jonas har inte missuppfattat, men alltså... Vilken skitpassning du förklarar, departementet tycker du tänker. Och vad är det då vi har fått tillbaka? Ja, nej, men alltså, nu jobbar jag inte mycket med justitiedepartementet just då, men däremot så ser jag ju liksom vad justitiedepartementet gör. Det, och då kan vi börja med att säga då att jag tycker att Sveriges syn är ju ändå att det ska vara öppet, det ska gå att kommunicera, det ska vara innovation, det är marknaden som ska driva produktutveckling och innovation är bra, offentlig sektor ska vara en bra användare och bla bla bla. Så att, liksom, så att de övergripande synen är liksom rätt. Ingen tvekan om det. Men sen när man ska implementera det på olika sätt, det är då liksom när man går ner i detaljerna som man ser. Och då gör man, försöker man göra de här liksom kalkylerna då, att vad tycker man är okej intrång i personlig integriteten för att kunna lösa något visst problem. Vad tycker man är okej av det ena och det andra liksom. Och där håller jag med om att där tycker jag att en del av de slutsatser som justitiedepartementet har kommit fram till håller jag inte med om. Och där tycker jag att de kalkylerna som näringsdepartementet och UD gör är mycket, mycket bättre. Men den stora skillnaden som jag ser från utsidan, det är att jag tycker att justitiedepartementets kalkyler har gjorts mer i enrum. Ja. Medan däremot det UD gör med mänskliga rättigheter och näringsdepartementet har gjort väl IT-politik, har de gjort mycket mer i en öppen process. Ja. Och jag ser det inte som en slump att Åsa Torstensson som IT-minister under europeiska ordförandeskapet pushade fram bland alla medlemsstater i Europa att Europa tyckte att ACTA-processen hade drivits fel. Observera nu att jag säger processen och inte innehållet. Och att hon, när hon ändå åkte till Washington, sa till USA, det här är inte bra. Så här driver man inte process. För då blir det risken att liksom innehållet blir dåligt. Och då kommer tillbaka till att det är multi-stakeholder. Ja, justitiedepartementet gör inte detta multi-stakeholder, det är inte transparent. Precis. Och sen om man då tittar ur ett liksom, ur människorättsperspektiv, så kan det hända då liksom att UD med sin mera liksom, pratar mer med folk och har sina möten och alltihopa sådär. Att de är mer aktiva på de internetmöten som har. Att de kommer till mer liksom, till det folk tycker är bättre beslut. Och återigen tillbaka till det som alltid stakeholder. Bättre beslut behöver ibland bara betyda att alla parter vet varför slutsatsen blev som det var. Så en av de största problemen jag tror är att folk är mer irriterade på justitiedepartementets olika regler är just det som Jonas säger, folk förstår inte varför. Okay. Och det är två delar, dels att det inte förklaras tillräckligt, men sen tror jag också att det har gjorts alldeles för mycket hemlighet. Om vi tar datalagringsdirektivet till exempel, som vi jobbat jättemycket med, så är det så att, ja visst, nu är det ett faktum att vi sitter med ett direktiv från EU som vi måste implementera, för vi har skrivit under ett sånt avtal med EU. Okej, okay, nu är det två stycken trasiga saker i det här då. Först är naturligtvis direktivet trasigt, så att oavsett hur vi försöker implementera det så blir det skräp. Så är det bara. Okej, okay, så vi kan försöka göra det bästa av situationen. Det andra är ju att det pinsamma, det är ju att Sverige ihop med England tog initiativet till det här EU-nivå. Och den tredje saken, det är ju att när Sverige gjorde det, hur mycket pratade de med medborgarna och privat sektor? Hur öppen var den processen innan det direktivet? Det vill säga, hela datalagringsdirektivet är egentligen ett bevis för att Sverige som ett av initiativtagarna gjorde fel när man började. För uppenbarligen tyckte Sverige en gång i tiden att polis och lagvårdande myndigheter, precis som i FRA-frågan, att det finns ett problem att lösa. Det första man måste göra som land, i ett demokratiskt land, det är ju att förankra den idén i samhället så att folk förstår. Ja, det finns ett problem att lösa. För dagens lagstiftning så får inte de som behöver ett verktyg, de får inte det verket de behöver. Är det som så att folk inte håller med om det, då ska vi stanna där. Men vi måste bara göra ett kort mellanspel här bara, för du återkommer ofta till multi-stakeholder och det är ju jättebra att alla som har ett intresse av frågan ska vara med och diskutera den. Men det finns ju också det finns ju ett problem om vi tittar på både FRA-lagen och vi tittar på datalagringsdirektivet och så vidare. Vem är stakeholder för det allmänna intresset om inte regeringen är det? Alltså, någonstans så hamnar man ju i ett spänningsläge här när det är ganska uppenbart att Men det är också det som jag tycker jag ser en skillnad på det sättet som näringsdepartementet och UD arbetar och justitiedepartementet. Att näringsdepartementet och UD, de försöker mer göra en outreach-modell. Som vi hade innan internetdagarna så ordnade jag bara liksom på en vecka. Liksom, nu ska vi ha en diskussion om mänskliga rättigheter. Och vips, då kommer både Säpo, Rikspolisen och UD. Men det kommer ingen från justitiedepartementet. Mm.
Men de säger att det här är bra, det här är viktigt, det här prioriterar vi. Och så kommer liksom en politisk sakkunnig, ett par tjänstemän från näringsdepartementet, de tre mest operativa personerna från Säpo och Rikspolisen kommer liksom till det mötet, för de fattar att det här är viktigt att prata med alla om, alla som vill vara med. Mm. Så att det liksom, det måste hela tiden måste det här in. Men det är ändå inte riktigt svar på frågan, för att det finns ju ett lager till, va? Vi har ju Telekomix-gänget, vi har Jägargruppen, vi har lite sån här... Ja. Som man säger, ganska lösa kroppar som har organiserats i ljuset av att man känner att vi får inte komma till tals. Ja. Och det ena är ju naturligtvis att det ska finnas ett forum där de blir inbjudna, men det andra är ju också, vem är de så här, va? Och vem representerar dem, och hur håller vi rent där så att det inte bara blir en Etopia-initiativ alltihopa, liksom hur löser vi det? Jag har en grej som jag ska lansera sen här faktiskt. Ja! Men jag väntar med det lite, jag håller på att lansera det. Efter reklamen, just det. Nej, men det är jättebra, och det som är så intressant är ju att det är viktigt att se det, att om man bara säger att vi kommer tillbaka till den grundläggande definitionen, och det är därför jag tror det blir fel. Det är samma sak som att ofta mycket när man pratar om bredband och sånt där, det är att man har fel definitioner och man förstår inte varandra liksom. Men sen finns det där man skapar medvetna missförstånd, där man liksom använder fluffiga termer för att komma undan med saker och ting. Och då kan man verkligen, om man ställer en skarp politisk fråga, säger ju så, vem är det, på vems folkliga uppdrag kände Sverige att vi skulle vara en av de två som drog igång datalagsdirektivet? Den folkliga förankringen, den ser inte jag. Det är så att alla fick bara kasta bort den heta potatisen. Men vad det berodde på sådär. Men det, liksom, det var ett typiskt exempel på en osvensk hantering av en viktig demokratisk fråga. Det passar in i vår demokratiska tradition och allt det där. Men då ska man säga, men varför blev det så? Och då är det viktigt att förstå att i vår kära då, vårt kusinland här, amerikanerna, de har ju då en helt annan definition av demokrati. Deras demokratiska system fungerar helt annorlunda. Och om vi pratar om det här med lobbying, den här stora motkraften. Lobbying handlar ju om att du inte ska ha multi-stakeholder. Lobbying handlar om att jag betalar för att min stakeholder ska sätta agendan och få lagstiftning som passar min affärsmodell. Oavsett om det är att vara diktatur eller om det är liksom att köpa liksom mina föråldrade produkter på plastbitar eller vad det är för någonting. Och det är ju det inslaget vi har fått in i Sverige, och vi är inte vana vid det. Så vi har liksom inte antikroppar för att hantera det. Så att hela den här grejen med liksom att folk startar politiska partier, startar de här olika liksom, rörelserna som vi har nämnt, vinnande Telekomix och vad det nu är för någonting och sådär. Piratpartiet, vad det nu är för någonting. Så till när kommer in i Europaparlamentet. Det är ju ett liksom, sätt att istället för att tända eld på hus som man gör i Egypten nu, säga vi tycker inte att det där var en bra demokratisk process. Och så tycker jag att man ska också vara väldigt rädd om den svenska demokratiska processen. För vi är några skandinaviska länder där vi har det här som man kallar då statsvetenskapligt föreningsdemokrati. Liksom. Mm. Det andra är liksom att eliten gör upp utan blodspille om att de ska ha mer än de andra. Det är den vanliga definitionen av demokrati. Och amerikanerna då. Och då kan man komma ihåg, på grund av den starka internetinnovationen så har lobbyismen fått ett otroligt uppsving. Och de följdverkningarna, de ser vi nu. Det finns väldigt väl beskrivet också i en annan liksom, riktig ordentlig akademisk litteratur om varför det är så. Ja, men det finns ju ett problem där också, om man nu antar att vi lyssnar för mycket på folkmassan istället. Om vi lyssnar för mycket på den populärismen. Precis, men det är därför alla måste vara med. Det är därför multi-stakeholder som det heter. Alla ska vara med. Även polis, regering alltså, och individer. Så alla måste liksom vara med on equal terms. Alla måste ha någonting att säga till dem. Alla måste framförallt förstå. Det är förankringen som är viktiga. Alla måste förstå varför beslutet blev som det blev. Så om vi tar nu datalagringsdirektivet, då är det uppenbarligen som så att någon tycker som sagt att det är ett problem som ska lösas. Man vill ge ett verktyg till någon. Om alla först förstod att det fanns ett problem och vad problemet var, då skulle man också kunna få alla att jobba ihop och försöka skapa det verktyget som är en lösning som alla är någorlunda nöjda med, för då förstår alla liksom vad det är man försöker göra. Det här är inte rocket science, men det är ett nytt sätt att göra det på. Men också en liten speciell, som är därför det blir en otroligt stor reaktion i Sverige, det är för att i Sverige så har vi haft den här förankringen. Och det intressanta är att datalagringsdirektivet... Hinner vi inte med den längre eller? Det gör vi absolut, för grejen är att alltså, konsensus är ju väldigt snabbt och effektivt. Det kan tyckas att det tar lite längre tid i diskussionen innan, men det kan vara implementeringen sen. Det är ju allt det här med uppdragstaktik och sånt där, och det är bevisat 100 gånger om med liksom, studier på FN-trupper och sånt där. Va? Att väl förankrade, väl liksom, utbildade beslut som liksom, folk känner till och förstår anledningen bakom är mycket effektivare än att man bara ska hålla på och vårda fram saker. Det finns bevis på det, det är 7 gånger effektivare till och med. Liksom, det går att mäta dessutom. Men poängen är liksom att det här med datalagringsdirektivet,
Det måste ju vara någon sorts säkerhets- eller rättsvårdande problem. Och det är bara det. Det här kommer ju inte från militär underrättelsetjänst. Det här kommer inte från Säpo. Det här kommer inte från Rikspolisstyrelsen. Det var inget problem. Man hade ett gott samarbete på alla de hittarna. Utan det här är någonting som man har klätt upp med lobbymemer och har fört in av en dålig agenda. Det här är odemokratiskt. Lobbyism är i grunden odemokratiskt. För lobbyism är att man köper ett större intresse än vad man egentligen har demokratiskt rätt. Men lobbyism behöver väl inte vara köpt? Alltså, nej, oh, nej, det behöver inte alls vara. Lobbying kan ju vara med privatpersoner. Man kan ju inte... Ja, absolut. Man skulle kunna se Telekomix som gör så otroligt mycket, mycket bra jobb. Man skulle kunna se dem som en lobbyingorganisation, absolut. Mm. Men alla är i sig själva en lobbyist. Absolut. För det är liksom som sagt, alltså, man är ju försvarare av sin egen affärsmodell. Mm. Men alltså, poängen, det är viktigt poängen här. För, vad ska vi göra åt det, som var din bra grundfråga här? Och det är det här som är politikens roll. Politikens roll, det är ju att om man inte förstår och har en egen tydlig bild, vilket man som politiker med all ärlighet sällan har, man är oftast inte specialist med expertkunskapen, det är ju att åtminstone i den multi-stakeholder-grejen se till att man kommer i ett läge där man har två sidor. Så om den ena sidan säger stora integritetskränkningar är nödvändiga för att skydda upphovsrättsindustrin och det representerar mediebolag och de här sakerna. Det är ett ärligt sätt att föra fram det. Och sen har då andra steget som säger, det är ju helt vansinnigt liksom. Men vad man har gjort här är att man har kommit ensidigt och så har man sagt att det här är ett säkerhetsproblem. Och säkerhetsfolket bara säger, vilket problem? Så det är liksom att man har falskmålat det och sen har man inte haft mekanismer som gjort att det har inte kommit två parter som har sagt. Och sen kan då politiker sitta som en domare och säga, jag hör vad du säger, jag hör vad du säger. Jag tror att folkviljan som jag representerar är faktiskt det här. På en viss nivå så blir det ändå som så att du har ett par olika alternativ. Och vilket alternativ du väljer, det är politik. Och det är politikerna som tar det slutgiltiga beslutet. Inte gör designen, observerar det. Designen görs av liksom de som kan det. Men sen till slut kan det fortfarande finnas alternativ. Och då är det ett politiskt beslut. Det är därför vi har val vart fjärde år. Och då väljer vi en politiker. Och är det så att de inte tar rätt beslut så väljer vi om dem. För i Sverige kan vi som tur är faktiskt välja oss eller någon annan som... byts de ut. Men om vi tar till exempel det här med datalagringsdirektivet då, så är det en god sak om det. Nu har du gått igenom den här processen med den här lobbyismen och alltihopa. Och sen går det här, liksom, det här förslaget som skulle kunna vara helt, helt åt helvete. Och nu är det bara lite åt helvete. För då står det i propositionen så står det faktiskt väldigt, väldigt explicit att informationen som lagras enligt datalagringsdirektivet får enbart användas i brottsmål över ett visst straffvärde. Den får inte användas i civilrättsliga mål och därmed inte för sånt som IPRED gjort för. Okej? Okay? Okej. Okay. Vilket gör att de som lobbyade från IPRED, de måste ju vara hur jävla ledsna som helst. För de har ju då försökt lobba in datalagringsdirektivet här. Och så ser man att till slut när det har gått genom lagrådet, tillbaka in till regeringen, regeringen skriver en proposition, så säger regeringen, nej, meningen är bara, även om vi inte förstår vad ursprungliga, om det fanns ett problem, men meningen var att datalagringsdirektivet ska enbart hjälpa brottsvårdande myndigheter, polis liksom, i brottsmål där brottsvärdet är över en viss nivå. Alltså får inte informationen lämnas ut under några som helst andra omständigheter. Punkt. Så du tycker det har landat ganska bra? Nej, men så bra det har... Nej, men så här. Nej. Jag vill inte använda ordet datalagringsdirektivet och bra i samma mening. Men däremot kan jag säga att det kunde varit värre. Nej, så här. Här och var så ser jag ändå ljuspunkter. Och som också tyder på att... Som är också ett tecken på att man inte inom regeringen har riktigt samma syn om hur den övergripande svenska synen ska implementeras. Right. Och jag tror att det finns ett problem till. Jag skulle vilja att ni bollade det lite grann. Det är ju, alltså fan ska ju vara politiker idag och försöka fatta beslut i de här komplexa frågorna. Även om det står två sidor och ganska tydligt skriker på olika saker. OSI-modellen, två nördar här, ni är bekanta med den allihopa, men Paf, du sa att ett sätt att försöka, för du har nämnt definitioner här som ett problem, liksom att faktiskt förstå vad är det man pratar om och vad betyder det, hur skulle man kunna dela in det? Och det där landar vi hela tiden, men du nämnde någonting som jag tyckte var bra innan Patrik om tre enkla nivåer, så att säga, man skulle kunna jobba med för att klä av de här frågorna. Kan inte du dra det medan jag hämtar kaffe? Mer och mer så brukar jag förenkla det hela och säga att den stora, största skillnaden från för 30 år sedan till nu, det är att
För 30 år sedan så hade varje tjänst, varje applikation, och så att det var radio, telefoni, tv eller vad 17 det nu var, så hade varje applikation sitt sätt att föras fram. Man hade sin egen sladd, man hade sin egen liksom, eller hur man nu gjorde, om det var elektriskt, det kan vara sådana här tabelskyltar och sånt, och var det snören man drog i och sådär. Så att varje system hade sin egen transmission, och ovanpå överföringsmekanismen hade man tjänsten. Så det var bara två lager. Så hade vi hade en tvålagersmodell där varje lager gjordes helt vertikalt, stuprörsmodellen, unik för varje tjänst. Så behövde man då flytta sin telegrafitjänst från att vara tavlor med snören man drog i till radio. Ja, då var man tvungen att helt plötsligt använda morse på ett annat sätt. Och vill man skicka över en sladd, då var man tvungen att ha ytterligare ett sätt. Men vad vi nu har med internet är att mellan de här två lagren så har vi smugit in IP-lagret, eller internet. Och det gör att applikationer behöver inte längre veta hur den förs över. För att det är IP-lagret och internetlagret som liksom gör den. Så att istället för att krångla till det med alla dessa sju lager, eller är det nio, eller vad fan är det för någonting då? Så brukar jag säga att nej, om vi nu rör oss bara med tre lager. Vi har en passiv infrastruktur, eller låt oss säga då radiovågor, eller liksom mobilbredband och vad det nu är. Sen har vi internetlagret, och sen över det har vi applikationer och tjänster. Så om vi nöjer oss med de tre, så måste sprickan mellan var och en av de här, de två sprickorna som blir, måste vara som en jävla hockeyrink. Just för att konkurrensen och innovationen ska finnas inom varje sånt lager. Och då gäller det att ett lager som är till exempel under ett annat, oavsett om det är den passiva infrastrukturen som fibrar annat, som du har pratat om rätt mycket, eller om det är som så att internetlagret som vi vill kunna vara, så måste båda de vara öppna. Och det är också då en skyldighet för den som tillhandahåller den liksom, det här underliggande lagret, att faktiskt vara öppen. Och det är ett exempel, Jocke, på att här kan det hända att vi måste ha reglering. För att regeringen som är den som tar som ansvar, som drar slutsatser av den här multi-stakeholder-modellen, liksom, vad är det för samhälle vi ska ha? Jo, vi ska ha konkurrens här, vi ska ha öppenhet här. I så fall kan det hända att man måste ha tillsyn, så att den här aktören som tillhandahåller hockeyrinken faktiskt håller den blank. Och det är två grejer som jag tycker är jätteintressanta. För det första var att det är uppenbart att det var en jättestor nackdel med de gamla systemen. För det var jättehög kostnad, man var tvungen att bygga ett komplett system för en tjänst. Liksom. Men det fanns ju en fördel på den tiden också. Det var ju det att systemen var ju helt separerade från varandra. Så att man kunde göra sina ändringar bäst man ville, för det påverkade ingen annan, så att säga. Och det är precis som att nu när vi har ett gemensamt lager, då är det otroligt vilka skyldigheter det blir att man måste kunna göra det här så att alla applikationer kan samsas och använda det här. Till exempel, det är otroligt viktigt att svartfiber från leverantör från liksom Lunds Energi ser likadant ut som svartfiber som tillhandahålls av Tele2. För annars kan inte en operatör som vill hyra fiber, annars kan en internetoperatör som vill hyra fiber här i Skåne, då måste han designa sin tjänst olika beroende på om man hyr av Lunds Energi eller Tele2. Och det är en typisk sån här sak som hämmar innovationer. Precis, olika protokoll. Och på samma sätt är det ovanpå internetnivån, och där kommer network neutrality och öppenhet och sånt som du jobbar med, Jocke, på lite högre nivå. Att om den internettjänsten man får är för olika mellan två olika leverantörer, då minskar det din benägenhet att byta. Och du måste helt plötsligt anpassa din applikation till vilken internetoperatör du använder. Och det har ju också en dämpande effekt på omsättning, dämpande effekt på innovation, så att vi måste hålla lite fram. Det skapar man sådana funktioner när man ska prata med terrestorer liksom. Det är helt onödigt. Och så när det är polisemester är jätteviktigt, det är att de här olika lagren, där tycker jag att det hade varit suveränt om Sverige kunde gå i bräken för att göra jättesmart, jätteenkel policy. Bra policy är enkel. Det är att man ska vara otroligt försiktig och helst inte tillåta det. Att man har ett ägande över flera lager. För har du liksom det här att jag är svartfiberaktör som Stokab, som är ett fantastiskt exempel. De drog igång 94 och de har liksom hållit på och de har liksom 27% vinstmarginal förra året. De säljer bara svartfiber och hyr ut den till alla på lika villkor. Det är ett fantastiskt exempel. Och man kan göra samma sak. Det är rätt konstigt att inte liksom Stokab håller på i 16 år, de gör inget annat än att tjäna pengar. Okej, nu kan ju folk klaga på att fiberpriserna i Stockholm är högre än fiberpriserna i London, men det är en annan historia. Men de gör inget annat än att tjäna pengar. Varför har inte alla kommuner gjort så? Och det säger en del, nej men det är bara att Stockholm är som tätort. Pizzan heller liksom. Det är dyrt att dra fiber på många ställen där Stockholm. Men det är väl en allmän sanning att du kan tjäna pengar på vad Bitpark liksom, men det går tydligen med. Absolut, du kan absolut. Det här är ännu bättre, för det här är inte ens Bitpipe, det här är Lightpipe.
Alltså, ja, det är passiv infrastruktur. Precis. Det svåra är att vara den som tillhandahåller Bitpark, för då har du ju saker och utrustning och app-utrustning som i alla fall kostar pengar, så du måste uppgradera ofta, som har kort avskrivningstid. I det här fallet Storcat, då har du någon som har passiv infrastruktur, som har lång livstid, lång avskrivningstid. Det enda du behöver, det är att hitta någon som tycker att det är okej att vara av med pengarna i 20 år. Men å andra sidan, när det har gått 20 år, då jävlar, då får du tillbaka pengarna med ordentlig avkastning. Och den kan ju naturligtvis vara svårt att hitta, den investeraren. Och det har i sin tur hemma med en annan sak, och det är just att regleringen är för osäker. Man vet ju, alltså och där är också ett annat sak. Du kan inte räkna, för du vet inte hur verkligheten ser ut imorgon. Och det är en annan sak som är rätt viktig för en regering, och det vet jag ju att liksom, och det har jag ju försökt hjälpa näringsdepartementet med, att ja, den reglering vi har idag är inte bra. Vi måste ändra den. Å andra sidan så är meddelande nummer 1, 2, 3, 4 och 5 på prioritetslistan till företag, det är: ändra inte regleringen. Den måste vara förutsägningsbar så att vi kan göra de här investeringarna som är 20 år. Det vill säga, det är egentligen inte, nu hårdrar jag lite, men det är inte en brist på pengar i Sverige. Det är en brist på incitament. Det är en brist på liksom, att ta risken. Det är för hög risk. Och det är bara för att regleringen kanske ändras. Så här sitter regeringen. Måste kanske ändra regleringen, men man vet att vi ska nog ta med fan bara ändra en gång. Jag måste bara så. Problemet är att världen är ju global. Ja. Vi sitter precis här när folk droppar av nu, för alla börjar titta på vad som händer i Egypten istället, med 50 000 i protesttåg och så vidare. Världen är global, och de här tre lagerna påverkas också av vad som händer globalt. Absolut. Naturligtvis, och av nationella lagstiftningar. Men vi har ju ingen global lagstiftning. Vi har ju ingen liksom så the world law som reglerar de här tre lagerna. Nej, så svenska regeringen kan ju sitta och tycka vad fan de vill. Nej, men det är inte riktigt så. Nej, det är inte så. Vi har, det är bättre än så, Luka. Man ska inte vara så negativ, för då skulle vi inte suttit här. Då skulle jag hålla på och odla tomater eller något istället. Alltså. Ja, men ibland måste jag göra det. Ja, men det är jättebra. Klubbes, ja. Ja. Nej, men det är jättebra. Alltså, för att, jag menar, men det finns ju ett par sådana här viktiga saker. Och en sån här viktig grej är att bättre policy. Alltså att man i Stockholm, ta ett konkret exempel. I Stockholm, när man byggde det här svartfibernätet, man har fått den här jättebra avkastningen. Det finns nu svartfiber överallt, tillräckligt talar på lika villkor. Det har inte bara gett Stokab 27% vinst förra året. Det har dessutom gjort att Stockholm har blivit en av världens ledande ICT-regioner. Så att kapital rör sig över gränser, så att bra policy, dålig policy. Det är både liksom demokratiska rättigheter, innovation, men allt det där påverkar också. Vem vill komma hit? Vem vill investera hos oss? Så på så sätt finns det. Och sen finns det det här med internet. Internet kanske är det främsta exemplet, tillsammans med IT-byrå som en gång standardiserat telefoni, på att det går ju att bygga globala system. Telefonisystemet är ju globalt. Vi har liksom internet som är ju otroligt standardiserat. Och blir av med så många olika liksom, standarder. Alla de jäkla standarderna som vi har sluppit. Det är en otrolig framgång. Alltså. Yeah. Vilket också har gett all den innovationen. Yeah. Yeah. Men det är bara att titta på om du tar genomsnittliga kommuner i Sverige. Och så tar du en där det väldigt tidigt byggdes svartfiber och ändrade inte. Mm. Titta på hur de regionerna har hur tillväxten är. Jämför Göteborgs stad med Stockholms stad. Och ta samma historiska tillväxt. Mölndal växer bättre än Göteborgs stad. Men lägg på samma grej med järnvägen, ja, så får du klockan en korrelation. Det är precis samma sak. Det var att järnvägen tvingades ju genom till slut, när staten tog över de privata och slog ihop det till en nationell. Då tvingade man sig genom alla kommuner. Men kommunerna behöll en rätt. De kunde vägra tillåta en station. Titta på kurvan före och efter. De som vägrade station och de som fick station. Det är precis samma korrelans. Ja. Det är alltså, det finns jätteblomstrande orter som vägrade station som nu är helt övertagna av grannorten som på den tiden knappt var någonting, för att man fick den här bättre kommunikation. Det hade ju varit gott och väl om alla hade varit lika smarta och lika insatta som ni är. Men så ser du ju inte. Men det har ju gått 16 år. Men hur lång tid tar det att reagera? Ja, uppenbarligen längre än 16 år. Precis, så att det är ju fram som lösningen att vissa saker funkar och andra saker fungerar sämre. Det är ju uppenbarligen inte lösningen. För på 16 år är det fort. Men ta vad som kom här på vissa ställen. Ja. Många är bra. Men ta vad som kom här igår. För nu är det faktiskt så att det första liksom, det här bredbandsforumet har kommit fram. Och man har ju om det var nummer 2 eller nummer 3. Där man säger att det är ett problem. Att kommunerna är uppe för högt upp i värdekedjan. Man är på för många lager så att säga. Och jag menar, det finns ju en medvetenhet som inte fanns tidigare. Och jag tror vi kommer att se ett par stora sådana här aktörer. Som kommer att fokusera. Det kommer att bli en tydligare uppdelning. Och då tror jag också att så fort vi får ett par aktörer som gör detta tydligt utanför Stockholm, då kommer det också lätta politiskt en hel del. För just nu så gömmer man sig bakom Stockholms fantastiska framgång och säger jo, men det är bara Stockholm. Ja. Det har ju kommit en fråga här i chatten bland annat, och ta gärna upp hur vi som bor på landsbygden ska få bra uppkoppling. Mm. Och det där är egentligen ett matematiskt problem.
Det första man ska komma ihåg är att vi pratar ju rätt mycket det som Nanomat kallar för IT-politik här. Mm. Men vi måste vad gäller bredbandsutbyggnad skilja lite mellan IT-politik och regionalpolitik. Mm. För IT-politik har att göra med att det ska vara konkurrens, det ska vara öppet och allt det vi pratar om. Mm. Regionalpolitik, det är att försöka hitta någon som pröjsar. Mm. För att få den här bra IT-politiska modellen implementerad överallt, det är bara en fråga om var pengarna kommer ifrån. Mm. Så då är frågan, var kommer pengarna ifrån? Mm. Ja, och då är det tyvärr som så att idag när folk köper bredband så är ju folk bara beredda att betala en viss summa per månad. Och eftersom... Vill de mjölka och svaka? Inget problem. Nej. Och folk är beredda att bara betala en viss summa per månad. Och då är det ju som så att beroende på att reklamen är global i Sverige så ser alla att bredband kostar vad det nu är, oavsett om det är 150 eller 350 spänn i månaden, så är det ju en fast månadskostnad. Och det ser ju alla oavsett var de bor. Alltså är ett hushåll bara beredd att betala en fast kostnad per månad oavsett var de bor. Däremot när du väl ska bygga ut fibern, eller bygga ut det här bredbandet, då har du en produktionskostnad per meter. Och då har du en kostnad per meter och då har du en inkomst som är per hushåll. Och då säger vi, oj, det är ett glapp där. Och det folk då egentligen pratar om, det är hur ska vi göra för att kunna leverera bredband till något ställe där produktionskostnaden per meter blir så hög så att även under avskrivningstiden, om man tar de pengarna hushållet vill betala per månad, går inte ihop. Då ser vi, då saknas det pengar. Okej, var får vi de pengarna ifrån? Och det här är jättelätt att prisa. Och då finns det då en dålig lösning och en bra lösning. Den dåliga lösningen, det är att falla tillbaka på de mekanismer som man använde på 1800-talet eller 1990 eller i vissa kommuner i Sverige fortfarande. Mm. Nämligen att man försöker korssubventionera med tjänster, inkomst, alltså överinkomster på tjänster, korssubventionera med nätet och så bygger man de här stuprören igen. Och inte bara fel, utan också om det råkar vara en tjänst som inte är av samma typ, som till exempel fjärrvärme subventionera bredbandsutbyggnad, då är det dessutom olagligt och det dessutom blir man fälld i EU och kostar 10% av omsättningen. Eller rösttelefoni subventionerar. Och är det dessutom en kommun som gör det här, då jävlar den närmast vidare liksom. Mm. Men det man ska göra istället, det är det som Stokab har gjort. Man måste börja bygga i tätorten. Och då ser man att vänta nu, inne i tätorten, där ligger ju faktiskt även i små byar, då ligger hushållen så pass tätt, framförallt lägenheter. Så att om man tar, låt oss säga, 100 kronor per hushåll i månad, då blir det en hel del pengar så att tätorten i det här fallet subventionerar landsbygden. Men så finns det ju fortfarande liksom, och då klarar vi oss ytterligare en liten bit ut. Och så finns det då andra ställen, liksom ytterligare liksom tredje zonen utanför. Den är så pass glesbygd så att där måste man eventuellt gå in liksom med centrala medel från staten. Det vill säga det offentliga måste gå in och liksom faktiskt betala eller subventionera. Men det här är ju då ett val som kommuner gör. Men det här är ju någonting som egentligen kommunerna kan och alltid har gjort. Om ni tittar på en stadsplan så finns det, här är stadsplanelagt område. Här innanför finns det kommunalt vatten och avlopp. Mm. Ring. Så här. Och så vet du, bor du innanför, då måste du betala, du måste ansluta dig. Bor du utanför, då får du klara din jävla brunn och vatten själv. Däremot har vi en miljönämnd som ser till att du är faktiskt tvungen att ha en trekammarbrunn och dräneringsbädd. Och jag bytte min egen här om året, så att det var dyrt. Men då är det också förutsättning för, och då när, tycker kommunen att det har varit tag, nu har det flyttats många hit, så nu måste vi utöka vårt stadsplanelagda område. Vi bygger ut kommunalt vatten och avlopp ut det här villområdet. Då bygger vi ut avloppet. Pang! Då måste alla hushåll ansluta sig till avloppet. Okej. Okay. Så det är likadant med bredband. Det är inte konstigt än så. Och då tycker en del, men vänta nu, jag bor ju utanför det här. Jag vill också ha bredband. Ja, men hör du kan inte få avlopp över hela Sverige. Mm. Alltså det är inte krångligare än så. Vänta, jag måste bara fråga. Du förespråkar alltså tvångsanslutning till internet här, om du ber om till fiber. Det här är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Jag pratar bara om den här passiva infrastrukturen. Mm. För sen ska ju alla möjliga spelare få, för det är nämligen som så men att alla måste ansluta sig. Ja, för det är nämligen som så att passiv, till den passiva, för det är nämligen som så att om du har en by eller ett område, den som, om det är som så att man till exempel, alltså, så som det är idag, så är det som så att om du har ett område där du till exempel kan få 20 eller 40 eller låt säga från ett och samma ställe, från en och samma switch eller router, om du kan nå 30 eller 40 eller 50 eller kanske 200 till och med hushåll från den switchen och routern för 70 till 100 kronor i månaden och hyra svartfibern, då får du någon. Mm. Så att det vill säga den som bygger nätet, den här passiva infrastrukturen, vad den gör är att den säljer access till någon.
Alltså möjlighet att utnyttja till fiber vem till, som helst på lika villkor. Till vem som helst på lika villkor. Och om det priset bara är tillräckligt lågt, som är då, stort kan vara satt priset 70 kronor per hushåll, så att det ligger ungefär 100 spänn i månaden då, låt säga 70-100 kronor i månaden, då kommer det komma någon dit. Men problemet är att de som bygger bredband, ett, de tror att det ska finnas överallt. Nej, det finns inte vatten och avlopp överallt. Men, som jag tror du ska ta ditt elexempel sen, det är ju att det finns inte vatten och avlopp överallt, så man kan inte få bredband överallt. Men däremot så, liksom, så är det däremot, om man kan få det för en, och sen är det den här översättningen mellan produktionspris per meter, inkomst per månad. Okej, okay. Elexemplet. Två saker, elexemplet först. Det är ju det, jag menar, alla som har el i Sverige kommer ju förr eller senare, med rätt policy så kommer alla att få passiv infrastruktur förr eller senare. För när man är tvungen att öppna upp antingen luftkabel eller om man ska öppna upp gatan och byta en elkabel, som man måste göra förr eller senare, då kostar det mindre än 1% extra att lägga ner kanalisation och fiber vid samma tillfälle. Mm. För det dyra är själva kabelhanteringen. Och det är därför är regionalpolitik. För det vi egentligen pratar om, det är att vi ska snabba upp det här. Mm. Precis. Med rätt policy så är det så att alla kommer att få det. Så det är en politisk vilja. Hur snabbt, hur mycket snabbare än underhållningsarbetet ska man få det? Och det är en politisk vilja. Det är bara vägen mot alla andra saker som man har. Vad är avskrivningstiden på en trottoar liksom? Hur långt det dör innan man gräver upp den. Mm. Och då kanske de som bor där eller kommunen tycker att det går för långsamt. Och då kan den som bor där kan göra ett par saker. Man kan flytta. Mm. Man kan rösta in några andra politiker så att de har en annan åsikt. Mm. Eller man kan acceptera läget och vänta tills trottoaren grävs upp. Mm. Och en viktig grej med att man får den här långsiktigheten och att man tar den här passiva infrastrukturen, det är det här med att sen så ska då, som tilläggsvillkor till det vi har sagt, så man bygger det, alla ska ha det, det ska vara lika villkor för alla att komma åt den och använda den sen till alla olika affärsmodeller. Det är dessutom att den aktören som äger den där svartfibern ska då inte konkurrera på högre nivåer i de bästa av alla världar. Det vill säga att den som äger svartfibern ska inte konkurrera med sina egna kunder. Precis. Mm. Det går aldrig att hålla det rent. Och det är det här som då har gått fel i Sverige tycker jag. Det finns så mycket som har gått jättebra. Det finns jättebra exempel utanför Stockholm också. Men merparten sitter alltså och antingen producerar hela värdekedjan själv. Eller producerar i alla fall hela vägen upp till KO själv. Och sen låser man marknaden en massa olika avtal. Och det är därför operatörer är ovilliga att investera. Och därför blir det en massa olika. Men det löser man ett enkelt genom att kommunen och kommunalt ägda och offentligt ägda bolag ska inte upp högre värdekedjan. Har man passad infrastruktur, då ska man inte vara på det aktiva lagret. Och man ska inte vara på tjänstelagret. Men här har vi ju en otäckt trend där det kommer. Inte bara det att det här går åt rätt håll vissa ställen. Jag vet att man som kommunala bolag nu investerar i tjänsteproducerande bolag som man korsäger och ska själv nu, 2011, ge sig in och börja producera tjänster. Vilket är fullständigt vansinnigt. Och kommer man upp i värdekedjan, menar, det vet ju du bättre än någon av oss här än borde. Liksom, du kommer upp på för liksom, vad gäller blogga, att hosta saker och vad det nu är för någonting. Liksom, vilket bolag som helst som försöker driva något i en kommun med maximalt 3000 kunder. Vad blir produktionspriset per kund? Alltså när du kommer upp på applikationsnivå, då måste du som leverantör ha så många kunder. Så att priset för att ha en kund till är noll. Då pratar vi om, då är det den volym man måste upp till. Och då duger det inte liksom att ha en leverantör av saker högre upp i värdekedjan per kommun. Däremot kan du absolut ha ett bolag per kommun eller motsvarande som sköter fibern. Det kan till och med vara en i varje kvarter som är vaktmästare som ser till att liksom samordna någon gräver. Eller någon ser en grävskopa gå ut. Nej, där får ni inte gräva. Aj, det ligger fiber här nere. Liksom. Men det här känns ju så enkelt och det finns ju ja, till och med... just det. Så, varför? Ja, men alltså, allvarligt talat, skrattar inte åt det bara. Varför händer det inte? Ja, men det är två saker. Liksom. Det är ju att i många kommuner runt om i Sverige så har vi ett alldeles för starkt tjänstemannastyre. Okej. Okay. Att politikerna förstår sig inte på det. Och det blir inte ett politiskt problem förrän det nu börjar komma sådana här saker som nu det här då av näringsdepartementet, sammanhållna bredbandsforum som kommer med sina betänkanden. Det drivs ju ändå ett par processer nu. Man skärpte konkurrenslagstiftningen för att man skulle förtydliga för ett antal tjänstemän runt om i Sverige att ni ska inte agera som privat ägda bolag, för vi har offentligt ägda bolag för att göra andra typer av saker och ni ska inte tro att ni är privata bolag. Så att nu har man ju börjat skärpa till oss, men det här är tråkigt för i den normala svenska liksom, alltså, förväntningen så hade man kunnat göra det frivilligt, men nu kommer man att tvinga fram lite lagstiftning. Alltså, att Konkurrensverket ska vara tvungen att gå in och säga att ett något bolag som ägs av offentlig verksamhet gör fel saker. Alltså, det är ju så pinsamt för offentliga sektorn och offentlig förvaltning i Sverige. Så att det borde ju liksom, att de personerna som driver det inte hängs ut mer i pressen tycker jag är helt fantastiskt.
Men återigen, här kommer liksom mer kommentarer om. Jag försöker få mer än 3 megabit i Hallands inland. Men det återigen är det väldigt, väldigt viktigt att det vi pratar om här är ju faktiskt mest IT-politik. Mm. Men det är ju först när det inne i tätorterna har gjorts den uppdelning som Jonas pratar om. Det är först då den som bygger ut den passiva infrastrukturen får det överskottet av att bygga tätorten som ger dem det kapitalet så att de kan bygga ut mer på landsbygden. Mm. Vilket gör att en bra IT-politik är en enabler för att man ska kunna få ut mer på landsbygden. Men fram till dess att man kommer dit och har upp det. Så det är alltså 2 problem i en del kommuner normalt. Det ena är att man inte öppnar upp. Det andra är som en kommun som jag var besökt. Den sa, men hur ska vi ha råd att bygga dit ut på landsbygden där våra väljare ropar? Och då tittar jag ut och så ser jag världens lägenhetskomplex. Har ni byggt fiber här? Nej, det har vi inte. För vi ska bygga fiber ut dit. Ja, men vänta. Ska ni inte börja? Om ni hade börjat med de här lägenheterna för 3 år sedan. Visst. Då hade ni fått de här pengarna ticka in som ni kunnat haft då. För nu sitter ni där utan några folk. Men det förstår ju vem som helst. Den här affärsmodellen går inte väljarna på heller. Liksom. Ja, men vi fick ju ett par råd från dig här innan om hur vi ska trycka på våra lokala politiker också för att försöka få det här att hända. Absolut. Men det viktigaste är att det där definitionsgrejen, man måste skilja på det. Problemet är inte att man inte kan få mer än 3 megabit. Problemet är att man inte kan få en passiv, konkurrensneutral, troligen offentligt ägd fiber. Det är det som är problemet. Så får man bara den, då får du allt det där med gigabit och valfrihet och hela paketet. Precis, för att de som tillhandahåller den tjänsten, de blir bara glada ju med svartfiber. Alltså de kommer ju dö till Hallands inland. Men för dem så är det bara koppling. Det är nästa kopplingspunkt, så struntar de i det här. För det gör men de är bara beredda att betala per hushåll, inte per meter. Ja. Och det måste man liksom räkna med på. Ja, men bra. Men tyvärr är det så, det är ett krasse. Alltså, bor man på landsbygden då får man inte kommunalt vatten och avlopp och då kommer det dröja längre än man får fiber också. Tyvärr är det så alltså. Men sen kan man naturligtvis ta egna initiativ. Så att om, ja, absolut. Så det är det här man accelererar. Liksom. Precis, så att det är också ett fördel på landet är att man har ju oftast lite mer resurser att själv kunna gräva och göra annan sån samverkan. Rätsa master och... Men då måste man också ha någonting att koppla upp sig mot. Så att bara att kommunen börjar med att göra tätort men också gör några strategiska överlämningspunkter. Till exempel där man ändå har transformatorstationer. För att man har ju ofta, som man säger, så här, ja, men här har vi inte kommunalt vatten. Men man har, oftast har man ändå el. Och det betyder att det finns en transformatorstation. Den transformatorstationen har i 99% av alla fall i Sverige fiber fram till sig. Så där kan man göra, om ni bara kan gräva hit så kan vi tillsammans snabbare få upp den här. Liksom, och i byalag är alltid någon som en traktor. Sen måste man naturligtvis se till att man ritar in det på kartor och alltihopa så att man inte efter 3 veckor får fibern för den avgrävde den allt dumt. För det är ju kapitalförstöring alltså. Men det är sånt som kommunen kan hjälpa till med. Kommunen har ju massor av saker att hjälpa till med. Liksom, för att är det någonting de kan så är det liksom just det här med stadsplaneläggning och tala om att det här går gränsen och bla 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 och här är kartan och hålla reda på allting och samordna grävningen. Om man dessutom, kommunerna backar ner och inte håller på det aktiva lagret, inte håller på med aktiv utrustning, inte håller på att vara KO, inte håller på att producera tjänster, så kan du ju lägga all den energin på att verkligen göra de här grejerna. Inventera, utbilda, hur ska ni kunna bygga passiv fiber och göra den här, varför inte en liten folkbildningsgrej? Lite folkbildning och en traktor och sen så den här killen som har 3 megabit. Passiv fiber, sen är det gigabit. Folkbildning och en traktor, det är jättefint. Och tänk med Anders Olofsson precis. Får du bara den här fibern liksom, då ska vi i Europa se till att du får gigabit liksom. Inga problem. Vi har fått en fråga i chatten här om vi kan lista de 3 bästa och sämsta fiberinitiativen / stadsnäten i landet. Jag vet inte om vi ska återkomma till det i text sen kanske, för det kan man väl behöva grunda. Det är lite svårt att nämna 3, men man kan ju säga som så att jag känner inte till alla kommuner och man kan säga att jo, det är dåligt i Sverige, men nu är det faktiskt så att det är tillräckligt många kommuner som idag har upptäckt vad som händer. Så jag kan säga att jag har fullt upp med att hjälpa kommuner som har gjort fel, som har gjort felaktiga investeringar och de vill veta hur ska vi göra för att backa tillbaka i värdekedjan. Mm. Jag har de sista 2 åren har jag inte behövt prata med kommuner som är liksom körda. Utan det är bara att vänta ut dem tills de upptäcker det liksom på ett eller annat sätt. Och det är lite tråkigt liksom. Men vad är det som har gått bra och dåligt? De bra ställena är de där det finns svartfiber att hyra. Finns inte produkten svartfiber, då är det rökt alltså. Mm. Det nästa steg som är problematiskt, det är de ställen där det finns svartfiber som produkt. Men den som äger svartfibern har gett ett exklusivitetsavtal till en och endast en part. Det vill säga att det inte finns konkurrens där, för då går det inte för någon annan att hyra svartfiber därigenom. Det finns ett fall när en stor operatör i Sverige drog en sjökabel nu som går in
den är rätt dyr. Landar i en kommun, jättebra. De behöver ha då sen fiber därifrån till vad deras kårnät är. Och så, ja visst, det blir ju av stadsnätet. Och vad blev priset då? Jo, 35 miljarder gånger högre än vad normala priset. För du är ju stor operatör, så du kan hjälpa till och ge oss pengar. Liksom. Mm. Varför det? Varför ger man inte ut svartfiber på lika villkor? För vad som nu händer i det här specifika fallet, det är ju att det är billigare för den operatören att gräva ner egen fiber i kommunen. Parallellförlägga. Mm. Och hur smart är det? Pengar, folk ska ju, samhället ska ju se till att det finns pengar för folk att hyra Spotify och liksom det är tjänstutvecklingen och innovation, det är där pengarna, inte parallellförläggning av fiber. Den här operatören har ju inget som helst intresse av att gräva ner fiber. Men nu kommer de göra det och så driver de rättsliga processer för att komma åt marken istället. Vad pratar vi om? Vilken kommun? Det tänker jag inte tala om. Mm. Inte operatör heller. Nej. Det man ska säga positivt tycker jag, men det är två... Och det kan man inte både säga. Kommunen och operatören, om de tittar på det här, mm. de vet om det här och den kommunen ska skämmas. Mm. Jag tror också det är så här, att, positiva exempel, vi kan också komma med textexempel, men också, jag tycker man kan inte lyfta fram dem för lite, för att de har gjort någonting fantastiskt. Stokab har byggt ett av världens största sammanhållna fibernät, de har en strikt neutralitetspolitik, de säljer den svartfiber och hyr ut till alla, och de är oerhört lönsamma. Och det här, de har delegationer från hela världen varje vecka. Men i Sverige så ska det här tystas ner. För det är inte kul att hålla på med svartfiber. Men det är otroligt viktigt att man inte låter bara tjänstemän stå ut. Man måste göra det som är rätt. Och sen så ska man, om de tjänstemän jobbar med aktiv utrustning, jobbar högre värdekänd, det är jättebra. Jobba på operatörer då. Ja, eller starta en egen operatör. Ja. Och sen ett bra till bra exempel. Det finns många, många, många exempel när folk faktiskt har tröttnat och har börjat satt spaden i jorden själv. Mm. Och det är framförallt i Norrland, det som verkligen är på glesbygden där det finns byalag. De inser att liksom, det kommer dröja innan det kommer elnät hit ut alltså. Och då har de istället tagit liksom fiber och så gräver de ner det själva. Så att det är inte bara liksom kommunen och operatörer utan det bästa exemplet, ett annat bra exempel innan man gräver själva. Det jag tycker är absolut sämst, det är två exempel. Ett, kommuner som Jonas har nämnt som har passiv infrastruktur och ger sig upp i värdekedjan vägrar hyra ut fiber. Till exempel bara hyr transmission och tror att det är det ena dåliga exemplet. Det andra dåliga exemplet är faktiskt de privatpersonerna som sitter och säger... Som bara sitter med armarna i kors och väntar. Varför får jag inte bredband hem till mig? Mm. För det är faktiskt så att. Ja visst, om du kan sitta och vänta. Men som du säger Jonas. Då får du dröja tills dess att man byter ut elsladden utanför ditt hus. Det kanske tar 30 år. Mm. Om du vill ha fiber och infrastruktur snabbare. Då måste du ta med fan göra något. Åtminstone skriva artiklar. Gå och prata med din kommunansvarig. Kontrollera hur kommunen gör med grävning. Liksom, lobbying. Eller gräva ner själv. Slå ihop med grannen. Köp lite fiber och lägg ner i marken. Det här är inte heller svårt. Alltså. Mm. Det vet man också vad man gör. Där skulle vi behöva lyfta fram lite exempel. Vi kanske till och med kan hitta en liten länklista då på folk som faktiskt har tröttnat på att vänta och gjort själv. Det här hade varit jävligt intressant. Det är best practice. Och en av sakerna som man kan berätta är att en av sakerna som vi jobbar på det är faktiskt att det är höst i september så kommer det med största sannolikhet bli en konferens i Sjöbo. Av alla ställen, en liten kommun där man har bestämt sig för att nu jävlar namma så ska vi visa med gott exempel. För i Sjöbo kommun så är det ett kommersiella bolag som äger fiber. Det är kommersiella allting och det finns bredvid en av kommunerna som fick liksom DSL över tidigast. Och kommunen har bara varit enabler och samordnar grävningen. De äger ju inte ens fiber. Okay. Och då vill man ha en konferens där man just pratar om vad kan de olika rollerna göra. Och den konferensen ska vara, då är det så pass klurigt som... Bredband i en liten kommun, en smal sak. Okej. Ja, så en göteborgare inblandad. Så att det finns såna här så att det ska vi liksom och PTS håller just nu på att med en i maj ska de ha konferens både i Malmö och Stockholm och Trollhättan inte i Göteborg. Det finns till en anledning till att det blir där ute i Göteborg och sen i Norrland där Post- och telestyrelsen ihop med SKL undervisa kommunerna i det som Jonas berättade. Vad är det för regelverk? Hur är det med nya plan- och bygglagen som faktiskt ger en skyldighet att se till att det finns fiber i nyproduktion och sånt där, nya plan- och bygglagen. Så det är sånt, saker som ändå händer. Och är det då fortfarande om ett år kommuner som fortfarande inte har fattat, då bör folk flytta därifrån. Alltså.
Sorry. Och två andra bra grejer, alltså bra exempel liksom. Så att Sukup har vi nämnt, jätteviktigt, jättebra ett exempel. En av de liksom längsta ekonomiska historierna för att visa att det är en långsiktig affär. Så det som behövs också för att man ska ha den stora investeringen. Den andra grejen är det så här, liksom, men typ, vi måste blåsa lite i eget horn eller så blyg av sånt. Men liksom, i Lund, så där, vi i Europa tände ju 2004 i december världens första gigabitförbindelse till hemmet. Men säljer ju inga tjänster. Samordnar den aktiva utrustningen. Vi fick en hel bransch, så det finns liksom OpenNet, det finns... Sitt blev visst uppköpt här precis, men Telia kom hem och startade bara senaste året att man kör öppet. Men det är ju samordning av aktiv utrustning, precis som man samordnar liksom, den passiva infrastrukturen. Och då kan man få det här med att man har ett klick, 5 sekunder senare har jag gigabit. Vill jag ändra, klicka, byta operatör. Det där hittade man på i Stockholm 99, Sverige och första världen med det. Det här är den stora modellen nu när man bygger fibernät runt om i hela världen. Och i Sverige har vi svårt att införa det på grund av att det sitter lite tjänstemannar på var ute i småkommunerna och sabbar för medborgarna. Och det är jättetråkigt liksom. Ett positivt exempel dock, att folk som går ner i värdekedjan. Kristianstad till exempel. De gör så att de har sitt varumärke och de driver det här ut mot nätet på C4 Energi. Men de har valt att de ska inte vara KO, utan de köper den tjänsten på marknaden av liksom upphandlingsskäl och gör det här gång på gång på gång. Och så får man se vem som blir i varje tillfälle. Det är också ett exempel. Man vågar börja backa ner i värdekedjan. Man sväljer den här prestigen och säger vi kan inte vara bäst på allting. Nej. Och det är jätteviktigt. Och jag var nu till exempel både Eksjö och Sävsjö, 2 stycken andra kommuner. Och de har ju byggt eget, varit högt upp i värdekedjan. Bland annat beroende på att när de började med sin fiber så fanns det ingen operatör där. Det spelade liksom ingen roll om operatören kunde hyra svartfiber för liksom 100 spänn i månaden. Det var liksom ingen som var intresserad, så de började med det. Och nu vill de backa tillbaka eller åtminstone splittra sig i 2 olika bolag. För att se till att ingen blir utan under tiden de backar tillbaka. Och då är det ju sådana här praktiska saker man måste jobba med. Liksom. Hur är det med avskrivningstiden? Hur är det med äganderätten? Men det är ju som vanligt när, när man delar upp ett bolag i olika, liksom, till 2 olika bolag. Alltså samma som Telia liksom, går igenom med Skanova. Som går lite, ja, men det går lite fram och tillbaka. Men nu finns det till exempel då, som Jonas gjorde härom veckan. Då, så ser vi liksom, att nu finns det en tendens igen i Telia att man faktiskt vill identifiera Skanova som ett bolag. Telia Sonera som ett som bedriver tjänsterna. Och så har man då Telia Sonera International Carrier som återigen är liksom som en separat rörelse. Men det är svårt att dela upp saker i olika rörelser. Det är liksom, men nu händer det i saken då. Vi måste lämna det, okej? Okay? Jag vet att ni önskar det. Men det är en sak till jag vill ta upp innan vi börjar runda av här. Det är, vi har berört det här med värdekedjan. Alltså var hör man hemma i värdekedjan någonstans. Vi har pratat problematiken med definitioner. Och vi har varit inne på subventioner. Alltså hur man låter en sorts tjänst subventionera en annan. Och då måste vi ju prata om röst över IP. Voice IP. Vi måste prata den här Viber och Skype-debatten som har blommat upp nu. Patrik, då är det. Ordet är fritt. Vad fan? Vad händer? Ja, alltså det stora problemet vi sitter i, det är ju att... Jag ska bara säga, du har ju varit inblandad i det här tidigare med den lagstiftning och reglering som gäller för telefonin. Ja. Och... Ja. Mm. Jag har ju suttit rätt mycket med den och sitter mycket med den. Och då är det ju som så att vi har alltså riktigt mycket lagstiftning som berör telefoni och framförallt mobiltelefoni. Det är allt ifrån krav på operatörerna vad gäller frekvenstilldelning, där vi som tur är i Sverige inte har tagit betalt för licenserna. För många operatörer ute i Europa så är alltså den största kostnaden som operatörerna har, det är att betala tillbaka till aktieägarna där de är tvungna att betala för att få frekvenserna. Så det spelar ingen roll om de producerar, är liksom bara själva produktionspriset verkligen är för varje bit liksom. För den stora kostnaden är vad de har betalat för frekvenserna. I Sverige hade vi som tur var inte det, men vi har ju haft krav i att om du ska vara mobiloperatör i Sverige så ska du ha en viss geografisk täckning, vilket gör att man har tummen och pekfingret så är du tvungen att installera 8000 basstationer i Sverige. Och det kostar dem inget annat att köpa 8000 master, du ska ha tekniker som kan skruva upp dem, du ska underhålla till det, vilket gör att du har en viss grundläggande kostnad att driva, liksom, driva ett sånt här nät som har med själva tillstånden att göra då. Men sen har du då en massa andra grannar. Är det jättestor skillnad mot vad det kostar att gräva ner en kabel till exempel? Ja, för vi har inga krav på den som internetoperatör att du måste täcka hela Sverige. Nej, men om man tittar på själva kostnaden så är det egentligen samma sak. Det är samma sak, men problemet är att du måste göra en ofantlig investering från början. Om du ska syssla med telefoni. Ja, men det är en jättebra grej som ligger in för oss. För tydlighet för folk som kanske inte är i branschen. Och det är just att det är ju samma fiberinfrastruktur. Så löser vi det andra problemet vi pratade om tidigare med att vi ser att det finns passiv fiber som du kan använda överallt.
Det är ju samma sak att om man är lite klurig som kommun då, så drar man ju fram det så att det finns, så det blir lättare för folk att bygga nästa fall. För att när man kommer med nya radionät, alltså när man mobiltelefonen går från 3G till då LTE eller 4G och sådär, då är det så att då måste du ha mycket fler master, för då är det kortare avstånd. Så det är också att de här svartfiberna, det kommer att hjälpa inte bara att få bättre fast uppkoppling, det kommer också hjälpa oss att få bättre. Och det är, därför jag är så ofantligt trött på folk som säger, ska man ha radio eller fiber? Fiber behövs inte på mobiltelefoni. Fel liksom. Det här är världen brass och bränsle. Det är så att fiber behövs till allt. För att om du ska ha en basstation för LTE och du har liksom... Ska inte bordet för ljudet skulle Okej. Ska ställa den här på den mjuka. Nu börjar jag bli lite uppvälld här. Jo, det är som så att du, men du behöver fiber. Sen hur du ska hantera de sista metrarna hem, om det är över radio eller vad det nu är för någonting. Liksom, det är en helt annan sak. Men du behöver fiber. Så, men varför, okay, det finns regleringar och ska du syssla med telefoni. Och sen är det då, det här är mobiltelefoni framförallt. Och sen behöver du komma in på själva tjänsterna. Och då finns det en del ålderdomlig, kan man tycka då, lagstiftning som säger att är det som så att du tillhandahåller någonting som är då telefoni, och sen då kommer vi närmare och närmare, vad är det då? Som är sånt till exempel att det är krav att du ska kunna göra avlyssning, du ska kunna göra hemlig alltså det som kallas för hemlig teleavlyssning och hemlig teleövervakning. Du måste hålla ett adressregister, du måste liksom göra underlag till telefonkatalog, du måste liksom göra en himla massa saker, du måste betala avgifter till Post- och telestyrelsen. Du måste hela tiden hålla Post- och telestyrelsen underrättad om din eventuella driftproblem och så vidare. Så att det är liksom en hel påse saker som du måste göra från dag ett. Och det gör att, ja visst, om du har en fullfjädrad stor internetoperatör som täcker hela Sverige, jag menar, då är kanske kostnaden ungefär lika mycket. Men du har kunnat bygga upp den stegvis. Och det gör att men å andra sidan så ser vi ju på 3 till exempel. Det var ju många som inte trodde att det skulle ens kunna gå att skapa ännu en mobiloperatör i Sverige som bara har liksom 9 miljoner, trots de här bakom sig. Och en sån liten marknad som 9 miljoner användare. Men i Indien kommer det liksom 9 miljoner mobilanvändare till, om det nu är per dag, per vecka, per månad. Det spelar liksom ingen roll. I Sverige är totala marknaden 9 miljoner invånare. Och ändå så lyckades det komma in en ny. Det är helt magiskt jobb de har gjort. Så att det går ju. Så att det finns en stor ryggsäck där alltså, och det är jobbigt. Men sen är det ju naturligtvis så att man kan sen diskutera om kostnaden för billingssystem och annat. Och det är den här diskussionen som alla har som säljer tjänster. Om det är så att du vill räkna per klick, kostar själva räknandet per klick för stor del jämfört med produktionspriset? Så att det är liksom, så att du har ju liksom, det du ska betala är ju produktionspriset plus avskrivningen av de investeringarna har gjort. Och sen då är det som så att produktionspriset för stor del av det är, men det är därför vi har liksom prepaid, det är därför vi har frimärken och därför har vi sakförsäkringar. De bästa produkterna som finns, det är sakförsäkringar, frimärken och till viss del internetaccess. Folk betalar för något de inte använder. Och det är exakt, men det här är en jätteviktig diskussion, för det är inte bara för att skära din fråga i två delar, för de hänger ihop för att man ska förstå det som vanlig människa, för att säga, men det är att det ena diskussionen, det är det här med net neutrality och tjänster ovanpå och få mobilt och bara en annan form av datanät. Den andra diskussionen, det är det här med flat rate, precis som Patrik inne på liksom. För det säger ju många mobiloperatörer nu, Telenor det här förra veckan och gasta om det, att det är omöjligt att över mobilnäten göra någonting annat än att ta betalt per bit och per byte. Och det är bara helt fel. Ja, det är bara nys. Det som däremot ligger lite bakom vad de säger, det är att så fort du har så här att du har en viss utrymme som folk kan använda, då är det så att du har en liten klick som använder hela det, och sen har du vissa som har normalt. Och då är det tyvärr som så att just i radionät så kan den här lilla klicken förstör för alla de andra. Vilket gör att jag tycker personligen att även om man har fast, alltså så här, använd så mycket du vill, bla bla bla, så är det som så att, jag har hört siffror från biloperatörerna i Sverige att storleksordningen 4% av användarna, vilket är en liten klick, använder 85% av deras resurser. Och då är frågan, ska de 4% subventioneras av de andra 96? Det kanske är som så att istället för att räkna per megabit man använder, eller volym eller vad det nu är, så säger man så mycket ni vill, men vi sätter ett tak.
Men det taket kommer bara drabba så få som 4%. Det skulle, det är liksom, det här man också måste skilja. Liksom. Ja, att du sen kan köpa dig över. Ja, sen, plus naturligtvis att man ska kunna köpa sig över. Plus det kommer en annan grej som är jätteviktig där. Och det är det här med, för när vi inför det här med bredband i Sverige på modernt sätt. Med 10 megabit symmetriskt. Och det är viktigt att vi sätter också då lågt fast pris. För innan bredbandsbolaget började stöka och stimma. Så hade man den felaktiga tron i mobilvärlden, eller förlåt, i fastnätsvärlden också. Att man skulle ta betalt per megabit. Men det gjorde vi jätteberäkning inne på Telia, 93-98, där det visade sig precis som Bertil säger. Det var otroligt mycket dyrare att räkna byten än att producera. Men det man eventuellt måste göra i vissa fall, det är att hitta de här få som tar allt. Ja, men det finns väl ingen motsättning mellan flat rate och en trappstegsmodell? Och trappstegsmodellen ska ofta bara ha två steg. Exakt, och en annan grej som är jätteviktig här, det är att en statistikpunkt till som man inte känner till, det är att 2/3 av alla samtal, allt nyttjande av din mobiltelefoni sker på jobbet och hemma. Så det är två punkter. Så om de två punkterna lastas över på antingen en LTE-baserad radiobas med gigabit-interface kopplat mot ett fast nät, eller att det är kopplat mot en wifi-nod, om man liksom ska göra något enkelt till att börja med, då tar du ju bort 2/3 av den här skadliga biten. För den bästa grejen, det är ju att du har LTE-frekvenser och 3G-frekvenser. Och de här minibasarna, de finns att köpa. Idag görs som handgjorda, kostar 10 000 kronor. Ja. Men de får jag inte lov att använda. Men det här är en regulatorisk sak. Det är en regulatorisk sak som har med frekvenser att göra. Och det är kan man äga frekvenserna innanför till exempel Jockes väggar? Ja. Nej, men det är en sak. I Sverige är det, där är en sak som jag tycker svensk frekvensallokering haltar. För i Sverige så har vi ofta så att antingen har du tillstånd att sända den här frekvensen eller inte. I USA och många andra länder säger att du får sända den här frekvensen, men bara den här effekten. Ja. Och på så, det var ju problemet med de FN-sändarna som man får ha MP3-grejer i bilen. Det fick man inte ha i Sverige, men i många andra länder. Tills dess att vi faktiskt inför en regel, om det är under sån här effekt så får man ha dem. Samma sak skulle man kunna ha med de här hembasstationerna. Men bara tillbaka till din fråga här. För alltså det är också lite cyniskt här, politiskt att prata om det här med spelregler och sådär. Alltså bara för att ge lite roliga siffror. De här stackars europeiska operatörerna. Och det var det här nämligen som var. Det här är den riktiga bakgrunden till dotcom-kraschen. Ska vi förklara den när vi nu sitter här? Det var faktiskt inte fleeströjan. Det här är etablerat. Det var att folk kände inte till det utanför en speciell community. Och det är alltså att 3G-licenserna i Europa kostade från operatörerna till staten. Och de lånade pengar. $112 miljarder. Den enorma upplåningen av kapital som gick till att hyra ut luften egentligen. För det är ju luft liksom. Luften är fri som man har lekt i pjätt. Men det är liksom inte när det är 3G-licens liksom. De 112 miljarder dollarna, det stora uttaget av kapital gjorde att kostnaden på kapital gick upp. Och sen så var det många privatpersoner överbelånade av aktier och sådär. Och så blev det liksom, kostnaden gick upp och så blev det, alla sprang mot utgången. Men poängen med det är att först har man då betalat 112 miljarder dollar för att finnas i luften liksom. Och sen ska man då bygga upp alla de här näten och sen ska man ta betalt för det. Och sen så har man då haft sådana här saker som höga roamingavgifter till exempel för att liksom klå oss användare på pengar. Men det är ju för att betala tillbaka de 112 miljarder dollarna bland annat. Och sen, vad som händer då, det är den tekniska utvecklingen förstås. Att precis som Skype då, allas vår husgud Niklas Enström liksom, och company liksom, med Fris fixar det här med Skype, 600 miljoner användare och de är de största operatörerna då, får liksom internationell trafik. Det var 90% av intäkterna till operatörerna på fast linje liksom. Men vad händer nu då? Jo, vad som händer nu det är att nu händer ju samma sak. Att nu kan man börja köra fria samtal i mobilen över datakanalen och då är det väldigt mycket billigare liksom. Och då reagerar vissa operatörer primitivt och säger, då ska vi förbjuda det, då ska vi ta bort det. Men det är egentligen bara att lösa det här grundproblemet. Att vi har fiber tillgängligt, vi har liksom en rimlig avskrivningstid på nackdel utrustning för en annan grej. Varför kan inte operatörerna ytterligare samarbeta om aktiv utrustning? Det vill säga att man sätter ett gäng antenner i en mast som en organisation hanterar. Och sen så får alla operatörer använda det, men på lika villkor. Alltså KO-modellen för mobilnät. Men nu har ju till viss del har ju faktiskt operatörerna gjort det själva genom att bygga nät. Ja. Och i Sverige så har man ju fått ner till 2 nät. Ja. Men man kan ju ändå få ner till 1 nät till. Men jag bara ger en sista sak om det här med de lokala mobilbasstationerna. Jag menar, det är jättebra idéer du har, men en sak ska vi tänka på. Det här är lite grann ett trick som vissa operatörer kör i USA. Tänk dig nu att de driver det här nätet och det kostar rätt mycket pengar att producera för att några få använder. Så avlastning är bra för dem. Okay? Så vad gör de då? Jo, de ser till att bygga dålig täckning hem till dig. Okay? För att jag ska investera. Vad händer då? Då köper du en burk.
du köper internetaccessen, men du betalar, så du, de behöver inte ens producera det, du bara betalar. Så att du liksom, vänta lite här, så man ska tänka lite grann på det. Ja. Och sen måste tänka på att även om man säger att det är synd om till operatörerna för det här 112 miljoner dollar, alltså när man går från 70% marginal till 50% marginal, man tycker det är jättejobbigt. Det är få branscher som har den marginal någonsin liksom. Men vi måste ändå skruva tillbaka lite grann till den här frågan om subventioneringen. För att om vi nu tar ett väldigt konkret exempel med Viber-debatten framförallt, som ju blåsade upp det eftersom man använde synbarligen då telefonnumret eller den sifferkombinationen som identifierades. Och då blev det helt plötsligt frågan om man liksom inkräktade, eller som Erik Hörnfeldt uttryckte det, tjuvkopplar deras tjänster. Alltså, nu är det jag som får rakta den slå i bordet. Alltså, liksom... Nej, men alltså, Eriks hatt försvarar sig. På tal om det, jag kan ta på mig lite av Eriks hatt här. Och det kan jag då göra lite grann då genom att, och förresten med det datalångsdiv, jag kan visst argumentera mot det. Men så fick jag det sagt. Men i alla fall, jag kan ta på mig lite Eriks hatt. För det är så att med det här bagaget av, liksom, av regleringar och sånt som de har, så är det så att just det som kallas telefoni, har man liksom, är det liksom, det är jävligt mycket krav där. Att kunna ringa upp SOS Alarm, man måste geografiskt positionera vem det är som ringer, varifrån man ringer, man måste koppla ifrån bla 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 bla. Jag har inte ens lanserat. Nej, jag vet inte. Jag får bara säga det samma sak. Tänk om det. Jag tog ju konferensen vad ringlan säger. Nej, det var en grej jag bara kom på. Okej. Jo, då är det som så att då vill ju de här aktörerna då som tycker att de driver telefoni som Erik till exempel, då vill jag ju att alla som konkurrerar med honom som säljer telefoni ska göra det på lika villkor. Och då är frågan, är Viber en sån, vad det nu heter tror jag, konkurrensmässigt eller så här, är det en sån här ersättningsbar tjänst? Och om svaret är ja, har de samma krav på sig som Erik har på sin telefonitjänst? Så att, vilket gör att liksom, nej, det är, då kan vi komma fram till antingen ja, det är som telefoni, men då ska ju Viber också se till att hantera SOS Alarm och allt vad det nu är. Eller också kommer fram till, nej, det är inte en likadan oavsett vad Erik tycker. Okej. Okay. Så, liksom, så det är den lite mer detaljerade diskussionen som är liksom, man måste liksom skala löken några gånger och komma fram till liksom den diskussionen som egentligen är. Men frågan är om vi kommer fram till att nej, Erik har fel liksom, så det är inte det, va? Vem ska i så fall se till att jag fortfarande kan använda Viber i Eriks nät? För han måste ju fortfarande få lov att ägna sig åt... Ja, nej, men alltså, okej, då är det nästa sak. Då är det så att om det bara är tillräcklig konkurrens, då byter du i så fall från Erik till någon annan, eller du byter till en annan produkt som Erik säljer. Men för att du ska klara det så måste du ju veta huruvida Viber liksom funkar i just den produkten du köper eller inte. Och det är därför jag alltid har varit som en enorm förespråkare för att, och det hoppas att Post- och telestyrelsen gör nu i sin översyn när de ska titta på om det finns något, om vi behöver i Sverige först och främst definiera internetaccess, alltså den öppna accessen. Och om vi behöver det, vilket jag tror att vi behöver, vad innehåller den då? Och då är det nästa lilla detalj då, det är att jag tycker det är helt okej för Erik i så fall att sälja någonting som inte är internetaccess. Precis som folk kan sälja korvar som de ser ut som farlig korv, men de får inte heta det om det inte är en viss mängd liksom, kött och vad det nu är för någonting innehållskrig. Precis på samma sätt med internetaccess. Men då är jag lite nervös över en del uttalanden från Post- och telestyrelsen i debatten där de sa att det är okej att sälja bredband minus något. Jag vill inte ha minusbegreppet, för det är psykologiskt så tycker jag det är dåligt. Men sälj något som inte kallas internetaccess. Och jag tycker det är lite, jag hoppas att operatörerna i Sverige, både Erik och andra, inser att om de går med på att definiera internetaccess, som jag förresten tycker att de ska kunna göra ihop med konsumenterna, då ska de ta chansen att ta mer betalt för det än det skräpet de säljer nu. De har ju chansen faktiskt att egentligen producera samma sak och bara nypaketerat, precis som konserverad gröt eller vad fan som helst. Nytt paket, ta mer betalt, men det heter internetaccess. Och du har en garanti på vad det ska klara av. Och då har du en garanterad tid på vad det ska klara av. Eventuellt med den här trappstegsmodellen eller vad fan som helst. Men du vet då till exempel att Viber funkar eller att Viber inte funkar. Beroende på hur definitionen är. Men jag tror absolut det. Så den enda sättet som reglering egentligen kommer fram, det är att, som det är nu som jag ser det, se till att operatörerna följer den här, alltså, men då är det ju Konsumentverket, att det finns en sån här märkning, om man kallar det. Och den andra saken måste man se till att du som konsument faktiskt kan byta operatör. Och där är ju Sverige redan idag rätt hård, och vi har rätt stor rörlighet på kundsidan vad gäller mobiloperatörkunderna, även om det skulle kunna bli bättre.
Det är också jätteviktigt, och det är också jätteviktigt då att det beror ju på om man har en tillräcklig konkurrens, då finns det några operatörer som säljer de produkterna som du efterlyser. Mm. Men om det blir ett oligopol, vilket det har hänt för, att ingen plötsligt säljer vid samma tillfälle. Ja. Det är då man måste gå och det är nästa steg. Så låt oss först definiera internetaccess. Hoppas att någon säljer det. Om sen ingen gör det, ja, då får vi ta till, då får vi gå in och liksom se till att, men det är där också staten och det offentliga kan vara en föregångare som köpare. För liksom, men ska ju då samtidigt som man definierar internetaccess, då ska ju kommunerna bestämma sig att när vi köper mobilabonnemang, när vi köper ett mobilabonnemang till Fredrik Reinfeldt som statsminister, vi accepterar inte att köpa något annat än internetaccess. Så då måste det finnas åtminstone en operatör som faktiskt levererar den tjänsten. Nej, men alltså, man ska inte ignorera det offentliga som kund. Det är liksom, är det så att stat och kommun fortsätter att köpa skräp? Jag menar, vad ska vi göra? Och därför är jag så jävla irriterad också på det här. Många sådana här saker som Rakel och Galileo och andra sådana här statliga saker. Vi måste, oj oj oj, de här produkterna på marknaden funkar inte. Då bygger vi eget. Mm. Fel. Ja, men det är så jävla fel. Så istället kommer det liksom, så det offentliga är ju stor, köper ju för mycket saker. Köp rätt, ställ krav. Mm. Men det är man för dåligt att ställa krav. Jag har sån här, bara så att få fylla på det exempel floran där. Då ska jag komma tillbaka till den från här. Men det är så här exempel, det vi har liksom, sett, bara för att räkna lite snabbt, så är det ungefär 350 000 invånare i kommunalt upphandlad bredbandssituation. Då har de precis gått från att ha 100 megabit att dela på till 200 megabit att dela på. Och sen undrar de varför det är problem med vissa applikationer. Liksom. Mm. Ja, det är inte så svårt. Men det här, just det här med kravställningen liksom, och det är ju så att betalar de ju då förmögenhet per megabit. Ja. De förstår inte att man kan liksom inte säga att jag har en jättefin bil, men vad jag behöver det är liksom en oljetanke. Det spelar ingen roll om jag har världens bästa bil, jag behöver en oljetanke. Och det är liksom, när man inte förstår de här begreppen. Men på rätt sätt att säga att för de här pengarna så vill jag ha någonting av det som löser de här problemen, men då behöver du 10 gigabit. Jo, men för de pengarna hade du kunnat få 10 gigabit om du hade ordentligt upphandling för. Men tillbaka till den här grunden, bara. Det här som Patricks perspektiv är jättebra, och det här regulatoriska och allt det här, det är precis så som det funkar policymässigt. Från användarperspektivet så är det ju bara så att mobiloperatörerna här har ju världens chans att återigen ställa sig i follan av människor som inte förstår någonting och som blir krossade av tekniken. För användarna, de förstår inte det där, de bryr sig inte om det liksom. Det är samma sak. Skivindustrin kunde ju ha lanserat alternativ utan plastbitar. Filmindustrin kunde ha gjort samma sak. Men här har mobiloperatörerna en jättemöjlighet att ta dåliga beslut, jobba mot sina konsumenter, jobba kundfientligt. Och sen kommer de ju få en teknisk innovation. De kommer att jobba stenhårt på att komma runt de här begränsningarna. Så de kommer vara beslutsamma och bara hitta varenda liten svaghet som finns. Och varför ska man ge sig in i det liksom? För den här gamla grejen som är operatörer. Det regulatoriska håller jag med om, och det är det jag ska lansera sen. Men om man tänker bara det här med, alla säger operatörerna, vi vill inte vara Bitpipe. Vad är det för fel på att vara Bitpipe? Ja, precis. Det är väl inget fel? Nej, men vi ska göra communities och chatta och de där. Jaha, ska ni det? Ska inte Jocke göra det? Ska inte Google göra det? Liksom? Varför ska ni göra det? Ska inte ni hålla på så? Men har de inte börjat fatta att de inte ska göra det? Nu har de väl bort... Nej, okej. Okay. Alltså det här är internationellt, va? I Sverige så fattar de lite bättre. Mm. Tele har lagt ner sin musiktjänst och kör liksom då, rebrandar om SFs tjänst som inte är någon vidare. Och sen så kör de med Spotify och sådär. Liksom. Det är liksom på rätt håll. Men hela den här idén med amerikanska kabel-tv-bolagen, det är att de ska äga startsidan, de ska äga innehållet, de ska ha debatten, de ska ha användas interaktion liksom. Och vill man ha din blogg, då får du pröjsa extra liksom. Mm. Det är fullständigt det där hårresande, det här. Det är det där. Alla har sett den här presentationen, tror jag. Den är ju verkligen ruskig. Ja. Alltså. Mm. Men bara så att man har världens chans att göra fel liksom. Men jag ska lansera min grej på det samma. Jag tror inte det är samma. Men vänta, okay. Innan du lanserar, det ska vi göra som absolut vanligt. Men jag har ingen aning om vad ni ska säga, så det är jättespännande. Jag är hemskt nyfiken. Jag måste bara en sak till bara, för att nu känns det som att vi ur ett så här affärsmässigt och konsumentperspektiv så löste vi Viber-frågan ganska enkelt. Men om jag skulle vilja... Nej, alltså, vi har inte löst det enkelt. Nej, men det, alltså, jag tror att det finns... Alltså om vi bara sätter oss ner, tar ett djupt andetag, räknar till 7,5, för 10 för långt, 5 för kort, så tror jag att det går att diskutera det här och komma framåt.
Och det är det viktiga. Ja, men jag gillade det här du sa med att man helt enkelt säljer internetaccess eller inte internetaccess, då att man säljer olika paket. Jag tror det, för jag tror nämligen internetaccess över mobiltelefoni. Om man tittar på produktionskostnaderna så skulle det inte vara om det kostar 500 spänn i månaden. Men det finns säkert de som bara vill betala 100 för det är bara mer som behöver. Och det är fine, men kallar det inte internet. Så man ska 7,5 ska räkna till och så ska man diskutera det och man ska diskutera det med alla stakeholders. Men det handlar ju inte bara om den affärsmässiga biten, utan det handlar ju också om alla de reglerna som omfattar telefoni idag med avlyssning och allt vad det nu är. Om jag kommer på Viber, om jag i Sverige sitter här och kommer på Viber, hur fan ska jag våga navigera framåt i det här? Här kommer en lansering. Ja, men då kör vi den nu. Varsågod. Staten hittar på reglerna, så länge reglerna är komplexa och inte transparenta mot IP, så får staten då helt enkelt ta fram och att man gör en neutral produkt som alla har tillgång till på lika villkor som löser de där problemen. Om jag har en IP-kommunikation in till den här så hanterar vi nummerbitarna, vi hanterar det här med liksom lawful intercept och vad det nu heter för någonting. Så att alla som gör Viber liknande, det finns ett svenskt API, det kostar lite grann, PTS till att det är schysst. Och då vet jag att jag är compliant om jag följer det och betalar min avgift per kund per månad. Vi gör en gemensam lösning som händer. Precis. Man gör en gemensam lösning som hanterar det som man på IP-nivå kan jacka in i det API-et och då vet du att det är compliant med reglerna. Och sen så får du staten dessutom ett eget incitament att se till och röja upp i regeljungeln. För då kan det här krympas ihop och till slut tas bort. Det är rätt likt det som du har pratat om tidigare, Jocke. För jag tror att vad gäller datalagringsdirektivet så tror jag att polis och andra behöver kunna spåra vad som händer. Men jag tror för riktigt ärligt att man behöver inte gå högre upp i värdekedjan än till IP-transporten. Mm. Och det skulle lösa en hel del integritetsproblem och annat, för då kan man skydda just mappningen mellan IP-adresser och personer mycket bättre. Och så ska man helt enkelt strunta i vad som händer på applikationsnivå, för då får du också någonting som inte ändras så mycket med tiden. Stanna där. Och så, men å andra sidan använder man till exempel Jonas modell för att göra någonting så billigt och kostnadseffektivt som möjligt, som också är ett verktyg som går att kontrollera, som rättsvårdande myndigheter liksom får tillgång till så de kan lösa sina problem. För brottsbekämpning, inte civilrättsliga saker. Vi ska inte ha någon annan målsglidning där. Och en jättestor poäng där. Det synar ju nämligen om Erik har ett riktigt problem på 3 eller om det bara är ett sätt att motivera höga marginaler. För att om man lägger det här, då kan ju de sluta göra det. Då produceras ju det som en gemensam nyttighet. Alla har samma kostnader, alla har samma ingångar. Och är man compliant med det API-et, då är man safe regelmässigt. För där blir det då myndighetens ansvar istället, så att säga. Och så kan de börja röra ut sina grejer. Och så bara en grej till. Det är det att det här måste man ändå göra. För att det här kommer ju. Nummer, alltså att hantera telefonnummer över applikationsnivån. I och med att det här byggs nu in i kommande generationer av Android. Så det är kört. Telefonboken kommer i Android att vara en grej som du använder uppe via standard API så du kan bygga de applikationerna. Så att det kommer inte komma en, det kommer komma 1000 sådana här små applikationer som är laddat ner över en öppen marknad. Och det är väl det vi ser framför oss allihopa. Så. Ja, visst, absolut. Och då är det, hur ska då staten, då kan de säga att ja, men det är ett problem att vi får bara få ett stora oligopol. Eller så kan man säga att vi i Sverige, precis som vi ska öppna med våra kartdata och vad det nu är för att vi får bygga applikationer. Här har vi det här. Det här är regelverk. Vi får inte banka. Det är regel-API-et. Följ det svenska regel-API-et och så allt det där med ITU och allt det här komplexa som du inte känner till som applikationsutvecklare. Du är safe. Så du kör din grej och så kommer upp compliant. Perfekt! Och så är det inte kostnad för det. Så för att sammanfatta, vad du lanserar idag nu, det är alltså en tanke och en vision, det är ingen produkt än, utan det är en tanke om ett regel-API. En tjänst som du kan använda som en proxy för att se till att du följer de regulatoriska bestämmelser som finns för röst över internet. Precis. Kör jag min voice over IP och jag kopplar mot API och jag uppfyller de reglerna där, då vet jag att jag följer svensk telekomlagstiftning och jag har ett enhetligt pris. Då får du ner barriären och du får plötsligt någonting som gör att du har passiv fiber och sen har du olika sådana här saker som har med regelverk att göra liksom. Vi får nog smaka på den grejen lite grann. Jag hoppas du kan skriva någonting om det så att vi kan... Kan vi se? Så får vi ta med Erik och diskutera. Ja, precis. Nästan får Erik sitta med er också. Ja, exakt. Vill du kommentera det direkt eller vill du... Nej, jag tycker det är helt rätt som du säger. Då är det, och nu försöker jag säga det på något sätt så att jag inte försvarar datalagringsdirektivet. Men det är ju... Om man ska göra onda ting, varför sätter du upp i? Nej, men så här... Om man ska säga, däremot är det som så att det Jonas pratar om, det kan egentligen marknaden göra utan att bryta från något till datalagringsdirektivet. Det finns ingenting som heter att man måste lagra informationen själv.
Vilket gör att om operatörer och andra känner att det här kommer spara pengar, vi vill hellre göra det så här, så kan de göra det ihop, för att tredje part får lagra informationen också utanför EU. Mm. Okej, okay, så att liksom däremot så håller jag med Joel, däremot tror jag inte att det händer om inte liksom tillsynsmyndigheten eller något gör det. Och ett alternativ, det är just att man ska få lika behandling mot alla de här små, för de andra har byggt upp det här och de kör ju sin compliance med det, men hur ska den här 10 000 applikationsvågen av smarta voice-grejer kunna veta att de följer reglerna i Sverige och i alla andra jäkla länder. Ja. Spännande tanke. Ja. Tack så mycket för det, Jonas. Ja. Jag vill lansera det här. Vad ska du lansera? En ny förening som heter Internetanvändare i Sverige. Nej, vad kul! Ja. För vi pratar ju om att det finns för lite inflytande. Mm. Och för lite inflytande från vanliga användare. Mm. Och nu pratar vi verkligen om användare. Och det behöver ju inte betyda bara individer, och även om vi hoppas att det ska vara individer, utan också företag. Men det är otroligt viktigt att det bara är som användare av internet i Sverige. Och domännamnet ska vara då både internetanvandare.se och www.invandrare och internetanvändare. Men tyvärr funkar just nu bara www.internetanvandare.se. Vi är inte riktigt klara. Okej. Okay. Men det intressanta här är att det här är egentligen ingenting nytt, för att den här organisationen kan man inte vara medlem i själv. Utan vad vi söker är organisationer som folk redan är med i som går med. Mm. Så det är alltså en medlemsorganisation för föreningar. Mm. Och det här är någonting som då Swedish Network User Society, som är en av de äldsta organisationerna just nu. Så vi har tagit initiativet till det här och vi har kontaktat diverse andra organisationer i Sverige och frågat om de vill vara med. Så att om det är som så, du där ute som ser på det här, alla andra också i efterhand. Om ni driver en förening, och det spelar ingen roll om det är rollspel, om det är ett byalag, om det är liksom konsumentförening, om det är liksom LAN-föreningar, vad fasiken som helst. Och framförallt de utanför Stockholm. Om ni är med under det här paraplyet, hör av er till oss. Och då kan man fråga sig, vad får vi ut det här och vad ska ni egentligen göra? Jo, meningen är just att skapa ett gemensamt forum att tillsammans kunna vara någon som svarar på remisser och tycker till. Så att istället för att, liksom, nu är det några organisationer som har skrivit remissvar, liksom. SIG Security för sig, ISOC SE för sig, SNUS för sig. Vi är lite trötta på det där, att det kommer in olika. Och då märker vi att många av föreningarna pratar ändå lite med varandra. Men det skulle behövas flera, och så ska vi koordinera mer så att vi får mera kraft bakom. Fan vad kul, precis det jag satt och efterlyste lite grann, så om man nu är en vanlig internetanvändare. Jag har suttit och hoppat här en timme här, liksom, när ska jag säga det? Vi väntar på, vad ska Jocke lade till det då? Nej, jag lanserar Nörd-TV. Vi fick lite käk här, det var bra nog. Nörd-TV och mat, och att ni liksom fick vika ut det här i nästan 2 timmar, det är helt underbart fantastiskt. Vem mer än du är det som jobbar med detta? Nej, som det är nu så är det vi i styrelsen i SNUS som tog initiativet. Men vi har pratat med en 7-8, vi har nu de senaste 3 dagarna bara har vi liksom skickat mejl till en 6-7 andra föreningar som vi normalt arbetar med. Och vi hoppas ju att de ska tycka att, alltså det här är någonting som faktiskt har kokat lite, eller det har bubblat lite under ett par år faktiskt i Sverige, att vi de här olika föreningarna vi borde kunna samordna oss lite mer. För att alltså de flesta av de här föreningarna, utom till exempel Sverok som är rätt stor då, har ungefär 200 medlemmar. Och det gör alltså, det är svårt att få ihop det är för jobbigt, det är för tungt, och då ska man kunna ha gemensamma kvällsaktiviteter. Vi skulle kunna ha aktiviteter också utanför Stockholm. Mm. För det är liksom, man vill ändå, om man håller något föredrag om IPv6 eller om det är hur man använder WordPress eller vad 17 som helst, då vill man ändå att det ska komma 10-20 personer. Mm. Och det kan man bara göra om man är flera föreningar ihop. Så meningen är alltså att oavsett vilka som helst av de här föreningarna man är medlem i, så är man med i paraplyorganisationen Internetanvändare i Sverige. Det är som meningen. Mm. Så att vad vi hoppas, det är att kunna få en lång lista på medlemsorganisationer. Mm. Så att om du vill vara med i Internetanvändare i Sverige, välj vilket, precis som vi i Europa ska göra. Gå till den föreningen som du gillar. Mm. Är du mer nätnörd, gå med i SNUS. Är du mera den som gillar WordPress, gå med i liksom, vad det nu är för förening. Mm. Är du Linux-användare, gå med i den föreningen och så vidare. Ja. Ramlösa samfällighetsföreningar. Ja, vi har 2 parkeringsplatser och sophämtning, och så är vi medlemmar i internetanvändare i Sverige. Men det är väldigt viktigt som användare. Jättehäftigt. Suveränt. Känner ni er nöjda, Metta? Mycket nöjda. Ja. Tack för att vi fick komma. Det är ett fantastiskt forum. Och en jättebra idé att vi delar med oss till resten av världen. Ja, det var ju del 1 av 14 det här. Ja, precis. Vi kommer att köra varje lördag hela året utan nu.
Samma mat, samma människor och samma diskussion, om vi kommer inte komma framåt en millimeter. Nej då, det gör vi säkert. Till 240 personer som har hängt med oss här utöver lördag lunch vill jag säga tack så hemskt mycket. Jag vill också säga tack till Jonas Birgersson. Var kan vi blogga det någonstans eller sådär? Så man kan... Jag är för dålig på sånt, men jag är här för att lära. Ja, bra. Vi ska se till att Jonas får upp en blogg sen. Och sen Patrik Kvällström, du bloggar på? Stupid.domain.name. Just det, och där kan man just nu gå in och se den här fantastiska kartan som vi har pratat om ett par gånger här. Där man kan se hur Egypten stängde ner. Nu stänger vi ner för idag och vi kommer att följa läget i Egypten. Vi kommer att blogga om det som har hänt här. Vi kommer att fortsätta diskussionen om datalagringsdirektivet och voice på nätet och allt vad vi kommer att prata om. Så att tack ska ni ha och tack ska ni ha där ute. Nu kopplar vi ner för idag. Skål till världen!